som destroy alive. Ta, ta, ta. De låter så på slutet, Bernt. Keep on kissing. Ja, det är på slut och vi ska ju börja här nu så att vi kan inte låta så då. Nej, men då gör du har alltid den här tendensen att vi har ju så en automatisk nedräkning och då kommer du alltid när du säger att det är 0, då måste du börja prata för du kan inte vara tyst. Tvångstanke kallar det. Ja, det där är Bernts hybris som kommer ut. Men det blir ju som så, jag har ju hört det här så himla många gånger. Så till slut vet man inte, är det vi som har sagt det eller någon annan? Så om man säger keep on kissing. Ja, men det vet alla vilka som säger det. Det är Destroy Alive. Ja. Okej, då är det inte vi. Nu välkomnar vi alla till del 2 på 1975. Av Roger? Ja, av Roger. Och Roger är i mitten hos mig så det spelar ingen roll att du pekar hitåt eller ditåt. Och sen när jag klipper det här så ser det helt annorlunda ut. Så du behöver inte hålla på och peka så där. Bara konstatera att Roger är med. Men nu är det 75 vi ska prata om och inte Las Vegas. För Las Vegas kommer en egen dramatisk, hängiven recension utav oss. Ja, 2 recensioner. En reseupplevelse och sen en med våra egna experter. Som säkert alla kommer tycka om och men och nej och hå och bu och bä och hurra, ja och sånt här. Så att vi vet inte. Det är spridda skurar ute på nätet. Men vi lämnar den åt sidan helt och hållet. Men det betyder alltså att vi vet inte om det här som vi säger nu kommer nu eller sen i förhållande till dem. Det här kommer före, så att det behöver du inte Nej, jag är aldrig orolig, så det är lugnt. Så att nu kör vi del 2 för att jag har planerat att 3 ska komma innan året är slut. Så att vi är avklarade med 75. För då tänkte vi, då ligger vi i fas med åren så då kan man börja med 76. Det är sant. Så att då tänkte jag att vi får hålla på tills vi är 80 här. Och prata om diskkarriär årsvis. Men om jag fattar det hela rätt i alla fall nu, så är det som så att det vi kommer att prata om nu, det är den här tiden. Ja, det är den tiden. Nej, den har vi redan passerat. Nej, inte alla konserter i den. Nej, men själva Dress to Kill snackade vi om i förra avsnittet. Ja. Så det betyder att lagom tills vi andra nu får den här Alive-boxen, då kommer det avsnittet som handlar om den tiden. Då kommer vi ligga i fas och det är ju jättekul. Ja, men live-spelningarna till Alive-boxen, de är i det här avsnittet. För vi kör från maj till augusti. Ja, maj till augusti. Ja, men det är bra. Så att, nu kan du lägga undan den där tegelstenen, Bernt. Nu lämnar vi ordet till Roger tycker jag. Så kör Roger på här nu på 75. Ska vi tuta på då? Ja, det är upp till dig. Ja, men det var ju mycket om förband förra gången som Bernt tyckte var väldigt roligt. Han hade ju alla skivorna på de här banden också. Heavy metal. Ja, nästan inte alla. Det var de här konstiga banden han hade skivor på. Men den här perioden så började det faktiskt ramla in lite större band som faktiskt är mer kända också. Ja, så då behöver man inte prata om de banden överhuvudtaget. Vad skönt. Ja, det finns några band som sticker ut som jag tycker är lite roliga att prata om faktiskt. Du menar till exempel som Ian Hunter, Mick Ronson, Rush och... Rush behöver vi inte prata om, men det kommer lite grejer. Ja. För vi drar igång med 3 maj och då kör de ju i Philadelphia på Tower Theatre. Det här var ju en konsert som... Det var en av de första jag hade på kassett tror jag alltså. När den här dök upp. Det är skitdåligt ljud men det spelade ingen roll. Bara det var Kiss så var man ju jätteglad liksom. Okej. Där ser jag. Men den här affischen du har. Är det den äkta affischen från den? Det är ingen affisch, det är tidningsklipp. Alltså, det är annonsen. Precis. För den är ju omslaget är ju tecknat där. Ja, de ser jätteroliga ut. Första skivans omslag ser konstigt ut så det här är ännu värre. Ja, för den ser lite speciell ut där. Det enda de har fått till det är väl Paul och Gene på den där bilden tycker jag. Nej, vad fan, Gene ser inte klok ut. Nej, men han ser ju ut lite som på omslaget, så här skrikig och sånt. Ja.
Ja, okej. Ja, det är spännande. Och sen också, det är fortfarande det här, det är inga jätteställen att spela på under den här från maj till augusti. Och det är inte så här jättestora publikgrejer heller. Det blir lite större när Kiss är förband till lite större band, då kommer det liksom lite mer folk. Men som den här konserten, då spelar de alltså med Ted Nugent and the Amboy Dukes. Ja. Och jag har faktiskt inte jättestor koll på Ted Nugent vid den här tidpunkten. Jag lyssnar inte på Ted Nugent längre, men han var jävligt bra på den här tiden. Ja, menar du att han inte hade konstiga åsikter? Killigt and grilligt och... Ungefär så. Okay. Nej, jag har alltså Ted Nugent-skivor från slutet på 70-talet. Och det enda som man tänkte på den tiden var vad långhårig han är. Och vad mycket gitarr han kan. Nej, men han var bra på det. Han är bra faktiskt. Men ändå är det liksom inte slutsålt. De tar in lite mer än 3000. Det är ju bara 1900 pers där typ. Ja, det är inte mycket. Så det är inte slutsålt. Nej. Ja, det är konstigt egentligen. För det är ju två namn som är uppåtgående. De här Amboy Dukes, det vet jag inte vilka det är. Ja, men det tror jag... De hette väl så, Ted Nugent and the Amboy Dukes. Jaha, det var bandet hans. Ja. Okej, då hänger jag. Jag trodde det var två förband. Jaha, då var det fel utav mig där. Okej. Inte i det här fallet. Aha, okej. Det var hans kompband då. Ja, precis. Att han är ju en soloartist hela tiden vad jag vet. Att, i alla fall så mycket länge jag har vetat om honom. Så jag fick inte upp ögonen för honom förrän på typ Crazy Nights-turnén när han var förband till Kiss där ju. Alltså så ser jag. Ja. Jaha. Jag har ju hört de här låtarna men jag har aldrig förknippat det med honom. Köpte du inte någonting utan nyfikenhet på skivbörserna på tidigt 80-tal? Nej. Mhm. Hur många skivor har du, Bernt? Jag har varit rekommenderad i alla fall att köpa då. Jag har ett par stycken från slutet på 70-talet, men det var ju för att jag hade fått tips om att det här var en sån här riktig gitarrpöjk. Ja, för de sa väl att det här är riktig musik jämfört med Kiss. Det fick man ju alltid höra. De visste att man var Kiss. Det här är riktig musik. Lyssna på det här. Vad menar man med det? Riktig musik? Fan. Alltså det här påminner väldigt mycket om det här med riktiga Kiss-fans. Riktig musik, riktiga Kiss-fans. Är ni riktiga kompisar egentligen? Nej, det är vi inte. Ja, då rullar vi vidare då. Ja, då är vi på 4 maj. Då får de ju pryda omslaget till The Evening Bulletin. Okej. Ja. Så de har bara en bild på omslaget på Kiss. Och samma dag så bor ju Dress to Kill 98:e plats på Billboard Album Charts där. Och den håller sig vid den. Det blir inga jätteskutt. Fast Neil Bogart gjorde så bra jobb så... Ja. Aha. Ja. Då hamnar vi på 6 maj. Då är de i Milwaukee och det är Rush som är förband. Och det är en arena som tar typ 2 500. Jag har inga uppgifter hur mycket folk det var där, men det är inga jätteställen att spela på. Nej.
Nej. Men de hade Linda Ronstadt på besök där. Ja, och Neil Sedaka också, säger jag. Oj, vilken guldgrej alltså. Så då, det måste ju ha varit någon form av populärt ställe i varje fall. Eftersom... Rolig promotor, Daydream Production. Ja, precis. Dagdrömmar, okej. Och sen heter Riverside, det heter ju vårt program vi spelar in på, det heter Riverside också. Så att det var fast det blir ju nutid kan man säga. Ja, det är säga. nutid, det fanns inte då. Men det ser ju ut som Neil Sedaka och Kiss spelar samma dag. Ja, fast det är kanske på helt olika ställen. Den ena det här är ju en Daydream Production har ju konserter på olika ställen. Och den här andra är på något annat ställe, tror jag. Ja, för det står Riverside Theatre på Kiss. Det står ingenting på de andra. Ja, det står bara Pack. Det är stället Pack då. Jag har ju väldigt svårt att tänka mig att Neil Sedaka är förband till Kiss. Nej, han är inte. Det är Rush som är det. Han kanske var special event. Eller sånt där. Ja, det. Men väldigt typisk 70-talsannons i alla fall. Ja, faktiskt. Jag gillar att se såna gamla annonser, det är lite kul. Jaha, du gillar dem där? Ja. Okay. det är lite höghusdrömmar utan den där, så Empire State Building-aktigt. Ja, fast jag tycker toppen ser ut som något annat. Ja, att du får snuskiga sessioner. Jag fick till så här stora höghus. Ja, men du visste ju vad jag menade. För det tänkte jag också på först, men sen tänkte jag att det kanske finns något annat djupare mening med. Pratar ni om toppen på snoppen? För det är ju regnbågar, ser det ut som också. Det är inte samma sak. Nej. Ja, vi knallar vidare då till 7 maj och då är det tyska tidningen Pop som skriver en artikel om Kiss. Och det handlar lite om Dress to Kill. Vad är ett Pop för tidning? Var det en konkurrent i Bravo då, eller? Ja, det fanns en som bara hette Pop. Okej. Bernt brukar ha koll på tyska tidningar. Men Tyskland är ju stort, så att de har ju mycket läsare där. Ja. Jag skulle säga så här, om du är intresserad av det här, vad ska man säga, det allmänna i livet, då vill du kolla på Bravo. Var det ungefär Bravo? Var det ungefär som Okej vart på slutet, där de sa att det vart mer en livsstilsmagasin? Ja, och Pop var ju mer... Vad ska jag säga? Den tidigare Okej då. Alltså när det var mycket blandat i de där tidningarna. Men det är väl rätt så tyst. Det är väl därför de hade så jävla stor prenumerationskrets, kan jag tänka. Nej, men de fick ju till och med sina sidor om Aufklärung. Jag tänker inte översätta det på svenska. Vad hette det, sa du? Aufklärung. Okej. Vad betyder det? Ja, det är utbildningssidor då. Ja, så utbildningssidor? I vadå? Ja, vad tror ni? Hur sex och samlevnad? Hur kan du de här sakerna? Det är helt otroligt. Ja, men det är ju typiskt Bernt i ett nötskal. Sex och samlevnad har han alltid fastnat för, Bernt. Jag går vidare här. Ja. Då är vi på 8 maj, då är de på ett gymnasium i det är sån här skolkonsert igen. Ja. Just det, jaha. Och då är de tar in 2200 och det är 2200 där. Och är det väldigt vanligt i Tyskland eller i USA att man spelar på så här universitetsområden och sånt där? Fast nu ska ni tänka på en sak. Ett gymnasium är inte en skola. Gymnasium är en idrottshall. Det är idrottshall. Okay. Det har jag fått lära mig den hårda vägen. Då förklarar det ju väldigt mycket. Ja. Men det är ingen jättehall i sådana fall. Nej. Solnahallen. Och sen har vi någon tidning som heter The Lewis University Nexus som skriver också någon artikel om Kiss. Det handlar också om Dress to Kill. Men det är en universitetstidning då? Det är väl någon typ av skoltidning. Och sånt där. Det är ju roligt att då börjar det ju hamna att folk får uppmärksamhet för de här så kallade clownerna. Vad är det här för någonting egentligen? Spektaklet som åker runt. Nazistclowner måste det ju Nej, vara. det fanns ingen prat om nazister här ännu. Det kommer sen, Bernt. 10 år senare. Love Gun-perioden redan. Mm. Ja, men vi knallar vidare till 9 maj. Då är de i Ada.
i Ohio på Kinghorn Convention Center. Det är en arena som tar 5000 pers i varje fall. Ja. Och det är nästan 4000 som är där. Och de har Bernts favoriter är förband där också. Ja, James Gang. Ja, just det. Rush. De pratade vi om sist väldigt mycket, vill jag minnas. Men det var rätt så uppskattat ändå att vi pratade om förbanden där. Det var lite roligt. Men det som jag reagerar lite på, den här posten som du har från den konserten. Ja, precis. De är helt felplacerade på bilden. Ja, men det spelar inte på... Ja, det tänkte jag inte på överhuvudtaget först, men nu ser jag det. Men det var mer det här att det är special guest James Gang plus Rush. Ja. Och det betyder... Vad har hänt med Rush? Har de åkt och blivit ett 3:e divisionsband här plötsligt? Tydligen så började Rush och sen var det James Gang och sen var det Kiss. Så här, hårdrocksjazz är svårt för människor. Det där. Men vad gör James Gang mitt i det hela? Det blir ju jävligt konstigt. Ja, men de kanske var stora i Ohio. Ja, men först komplicerad musik, sen kommer det... Och sen, just det, de hade jätteskum musik, ja. Ja, det är Bernt-musik. Bernt hade ju lite skivor där. Då. Ja, vi hoppar till 10 maj. Då är man på Capitol Center i Largo och är förband till ZZ Top. Och då är det en arena som tar 18 000 och hux flux är det 13 399 personer där. Ja, det är mycket. Ja. Och skäggen har blivit blåsta totalt, kan jag tänka mig här. Alltså. Det måste de ha blivit. Det skulle vara intressant att prata med någon som var på de här konserterna och se hur stämningen var där. Hur upplevelsen var där. När Kiss kommer och dreglar och har sig och sprutar blod och ryker och har sig och fan allt möjligt. Rök de gitarren ännu? Ja, det gjorde det, va? Jo, det hade börjat ryka av Mace gitarr. Ja, då mycket. Och sen trumsolo. Synd att han inte hade de här trumpinorna som tangade. Jag är lite osäker på om det ryker i gitarren. För jag vet, i förra avsnittet, del 1, så pratade vi om, var det Midnight Special? Där då sköt han så här. Några raketer i fronten på gitarren. Men jag vet inte om man såg dem knappt liksom. Men jag vet inte om röken har kommit i gitarren här. Nej. Men tänk om Peter Criss hade haft sina trumpinnar här också skjutit så här. Ja, men de fick han ju sluta. De var ju livsfarliga. De där Nej, det hade varit lite roligt. Vem blir träffad? Nej, även i publiken igen. Men det är en stor publik. Det står ju något spännande här. Ja. Längst ner med mikroskopiska bokstäver. Dels så ska man då betala en service charge. Och det här har man ju kört med alla tider att försöka lura folk på mera pengar. Ja. Nu ska vi se här. Service charge on all tickets except at Capitol Center. Capitol Center är eventplatset då. Precis. No personal checks accepted. De hade lärt sig att man kan bli blåst om man kommer med check där. Ja, checkarna studsar. Ja. Men Largo så har vi ju en klassiker från 79 sen. Om det är samma story. Vi har väl en i november 75 också. Ja, så att det är Kiss som är bra. Det är ju häftigt det där. Ja, men de blir ändå titulerade som special guest stars, Kiss här. Och liksom, vad är skillnaden på det och på en supportakt? Jag skulle vilja veta det. Ja, men de är speciellt inbjudna utav ZZ Top för att de tycker att de här är bra stjärnor. Speciellt inbjudna. De drar publik. Eller så har man betalt extra mycket pengar. Ja, det kan ju vara att de drar publik faktiskt. Ja, det är ju rätt. För att det är 14 000 tittare. Det är hela Globen för fan. Ja, det är mer än Globen faktiskt. Ja. Så det är lite häftigt. Ja. Här rullar det. Men det varar ju inte länge det här rullandet. Så. Nej, för sen... Ja, de ställer in, eller de har ett temporärt datum på... i Vilkes-Barre, om det uttalas så, samma dag som inte blir av. För den 11 maj sen så är de ju i Boston på den här Orpheum Theatre, så tror jag den heter. Ja. Och då är man nere på 2868 kapacitet. Och så är det 2000 pers där. Men det intressanta är förbanden här. Nej, det är Kiss som är förband. Ja, just det. Kiss är förband här. Ja. Och det är Hunter Ronson, alltså Ian Hunter och Mick Ronson. Och vad är Ian Hunter känd för då? Vad brukar han slå om det? Han var ju med i Mott & Hoople. Ja, precis.
Och vad är hans kändaste låt alltid på alla spellistor? All the... Young Dudes. Young Dudes. Ja. Och sen en till. Det har ju hitten. Roll Away the Stone. Det var de stora hittarna. Och Mick Ronson här. Det här är ju en platta som heter Play Don't Worry. Och kolla, du kan inte se det här så bra, men om man hittar LP:n Play Don't Worry, då ser man liksom hur han bara... Det är en väldigt speciell look i alla fall. Så man undrar... Vad gör han då? Vad gjorde han? Ja, han håller i gitarr. Och så håller han upp den handen med gitarren. Och så ser man den här looken. Menar du att han får en utlösning på något sätt? Som du låter i alla fall? Det vill inte jag påstå eller hävda. Okay. Du får lägga in omslaget till Mick Ronsons platta här. Och sen var han ju solgitarrist och bandledare till Spiders from Mars. Bowie-grejen, Under Ziggy-eran. Ja, för stora gubbar. All the Young Dudes är ju skriven av David Bowie. Ja, det är en bra låt. Som av en händelse. Ja. Men Ian Hunter var inte han... Har jag blandat ihop? Nej, Ian Hunter var väl det måste Magnus Ugglas stora idoler. Ja, och han ser ju fortfarande ut likadan. Han är... Ja, för att han ville ha sån... Det var rock'n'roll. man kan säga så här, Ian Hunter och Jeff Lynne från ELO, båda har de haft ungefär samma look i alla år. Och så är det solglasögon. Okej, så du menar att Magnus Uggla har bara kopierat den looken? Jag tror Gene Simmons har kopierat looken. För han det har han också gjort, bara för att men han har tagit taggtrådsfrisyr istället och så hänger rakt ner då. Men jag ser också på den här konsertaffischen finns ju inte Journey med heller ju. Ja, de är förband de också. Ja, precis. Så jag vet inte om Kiss är först eller om Journey spelar först. Är det här då innan Journey börjar bli stora? För att de kommer ju bli en av de större arenarockbanden i historien. Ja. Det är en 3-4 år framåt i tiden. Så att det här var väl då tiden då de fortfarande var väldigt flummiga i sitt sätt att spela. för jag kollade upp lite. Progressiv rock och jazz. Fusion, alltså jazzrock. Ja, för gitarristen kommer ju... Vad heter han gitarristen som är med där? Han har ju som Kiss Manager så här fint garnityr. När man gör en annan bok. Är det han Nils Schoen? Ja, just det. Nils Schoen. Ja, just det. Otroligt duktig gitarrist och nu går vi vidare här istället för att göra reklam. Och den dagen, samma dag, så når ju faktiskt Dressed to Kill 87:e plats. Men det går upp. Nu är det 11 placeringar här plötsligt. Det var alla de här CC Top-fansen som, shit, vilket bra band. Här rör ju på sig. Ja. Här, ni förstod inte ironin. Okay. Nej. Rör på sig. Ja, okej. Ja, men på den här tiden så var CC Top faktiskt ett bra liveband. Bluesrock. Det var ett bra liveband faktiskt. Sen har de blivit... Och idag ska vi inte prata... nej usch. Så att vi lämnar CC Top fort här innan jag blir alldeles för bitter. Ja, men hur kan du hamna på CC Top? Jag redan lämnat CC Top för skit. Jag vet inte. Det var bara för att du sa att det var 87 och så tänkte jag att CC Top-fansen gick och köpte skivan där. Jaha, du menar så? Okej. Ja. Men där... Det finns en intressant grej nu när vi ändå är inne på CC Top. De har ju då ett gäng skivor från den här tiden. Och sen så var det någon listig människa. Jag kan dra paralleller till Kiss, kanske. Då gjorde de som så att de gav ut en box med alla de här gamla låtarna nyinspelade så att de vart liksom lite så här peppigare, lite hurtigare. Tänk 85-tiden fast fortfarande i den här bluesrock-grejen. Men slå ihop 85 med bluesrock och ser ut en trippelbox. Och det har varit ett jävla liv om den där. Folk tyckte inte om den. Nej, men så är det väl alltid. Ja, det är samma sak som vi skulle ha fått en Dressed to Kill-box med nyinspelad Dressed to Kill-skiva i. Ja. Den hade bara, nej. Man ska inte ändra historien för mycket. Det är inte... Nej. Ja, vi hoppar till den 12:e då. Då har ju Casablanca betalat förskott på den här Metro Audio-trucken som de använde
på... Ja, där han står framför. Man fick ju i boken här den här bilden nu som har Precis. cirkulerat innan boken kom ut. Så cirkulerar den där jävla bilden. Så Pophouse, ni har en läcka. Tänk på det. Ni har en läcka. De betalar ändå $1,300 i förskott för den där. Ja. Är det mycket pengar, 75 eller? Ja, det blir ju rätt så mycket. Ja. För det där har vi ju diskuterat, fotografen som du tyckte inte fick några pengar. Han fick pengar. Så nu var du lite försiktig här, Roger. Ja, man kan ju inte liksom göra samma misstag 2 gånger. Man måste ju lära sig av någonting. Ja. Den 12 och 13 maj så skulle de ha repat på Michigan Palace. Ja. Men ni ser, jag har satt frågetecken där. Ja. För de genomförde aldrig det. Nähä. De var så tajt, de behövde vila kanske. Ja, så de är ju där 14 och 15 maj för att repa och spela in videorna till Come On and Love Me och Rock'n'Roll Night de dagarna. Ja, de vart ju bra. Och de kan jag inte lägga upp, för jag vet inte, vi blir bannade och ingen annan blir bannad, men vi blir bannade. Ja, det är varför konstigt. Då? Ja, det är jättekonstigt, jag förstår inte varför. Vad har vi gjort? Vi är för populära, det är därför. Ja, det är det vi inte är. Inte jämfört med de som får visa det. De är jättepopulära. Men undrar om Pophouse har koll på svenska Kisspoddarna? Nej, det är inte de som... Det är Universal som är elaka här och kommer. Det är deras ungdomar som de har hyrt in för det här. Ja. Ja, konstigt. För sen kommer vi då till den här magiska showen 16 maj i Kåbehal. Ja. Och det är ju slutsålt. Det är 12 039 personer där. Och den tar det är häftigt. Det är häftigt att det är slutsålt. Då. Och så har de förband där Diamond Rio. Ja, vad är det för någonting? Det är, nu ska vi se, det är ett powerpop, hårdrock och barrock spelar de. Vad är det för blandning? Ja. Låter som ett rumlarband. Vi spelar allt möjligt. Ja, typiskt för Pittsburgh har skrivit här. Ja, och det kombinerade energisk rock'n'roll med stark popmelodi. Har du hittat någonting med dem? Ja, men det finns en från 75 med någon låt som heter Ain't That Peculiar. Och det är en gammal klassisk Motown-låt. Ja, jag har skickat den till dig. Ja, men vi ska till det. Lugnt nu. Kan jag hämta kaffe medan ni letar? Nej, nu kommer den. Så att det är... Ja, vad ska man säga om det där? De nådde i alla fall 44 plats på Billboard Hot 100-listan 75. Ja. Och tänk att få stå... 36 plats. Ja, på Cashbacks box. Ja. Cashbox topp. Alltså, nu måste vi reda ut det här. Billboard, det är liksom the shit. Det är liksom det som... Ja, de nådde Hot 100-listan. Och den här Cashbox som ni snackar om, det är ju ett plagiat på Billboard. Ja. Och det är liksom det där som alla som inte lyckades på Billboard, då ser man liksom att på Cashbox Top 10 så var den här plattan eller den här artisten 2 eller 12 eller vad det nu är för någonting. Men står det Cashbox och inte Billboard? Nej, det står 44 plats på Billboard Hot 100-listan.
Aha. Ja. Varför sa du Cashbox? Sen nådde de 36 på Cashbox-listan. Ja, precis. Också. Ja, jag sa ju det. Om man inte lyckas på det ena stället så går man till det andra De stället. fick ju 44, det var väl hot det? Vadå Bernt, är det en sunklista Cashbox menar du? Ja. Ja, Bernt har fått den uppfattningen i alla fall. Fast det är oftast det refereras både till Billboard och Cashbox. Det är ju de två stora i USA liksom. Jo. Men det är ju liksom som att du har A-tidningen som är Billboard och B-tidningen som är Cashbox. Nej. Och Cashbox försöker ju hela tiden, eller då, och komma ikapp Billboard och vara lika seriösa och lika duktiga. Jag menar, de har ju plagierat väldigt mycket deras stil. Men om du köper en Billboard på den här tiden, det kan jag fan gå och hämta för en vill. Nej, nu lugnar vi ner oss, Bert. Lugna ner dig. Och den var ju en rejäl jävla tidning. Medan Cashbox, det var liksom en tredjedel av Billboards tjockhet. Alltså det handlade om tjockheten, hur betrodd man var. Ja. Om man är tjock så är man betrodd. Det vet vi. Det vet vi alla. Okay. Men ska vi prata om konserten då? Det här är ju en klassisk konsert, det vet vi ju. Eller har vi pratat tillräckligt om den ändå? Jag har aldrig pratat om Detroit-konserten i maj. Jag tror inte det. Har ni gjort det? Vi har pratat om det i flera poddar så att vi behöver nog inte säga så mycket om det. Nej, jag är bara nöjd att vi har den i bra ljudkvalitet. Vi konstaterar en sak till som vi konstaterade på vår Dressed to Kill-sändning där, att speciellt ni i USA som påstår att det är jättetrevligt att det innehållet som finns i boxen nu, att vi får höra hur det lät innan de mixade om det och sånt här. Nej, det är fel. Va? Ja, för det var ju bara vissa saker. Det var väl många sekunder var det som kom från den här spelningen egentligen. 30 sekunder och 100 000 years. Ja, just det. Ja, så ni pratar om live. Jag tänkte liksom, vadå Dressed to Kill? Vad är det för fel på den nu då? Nej, det är för att amerikanerna har sagt det på många såna här recensioner om den här boxen, att det var trevligt att vi får hela spelningen med för en gångs skull. Men det är ju på det viset att vi alla har gått på den här myten att det här är Detroit Rock City. Det här är men den myten har ju dödats för ett antal år sedan redan. Ja, vi har väl varit duktiga på. Ja, Kiss själva dödade väl den också när de gjorde det här Alive-dokumentären. Ja, för jag tror att de här dokumenten, vilka låtar eller vad de har plockat ifrån, dök väl upp för typ 15 år sedan. Alltså. Ja, i samma veva som den här Alive-dokumentären gjordes också. Ja, så kan det vara. Så dök det upp alltihopa det där. Och så då lämnar vi den och så åker turnébussen vidare. Ja, 17 maj till Johnstown. Och här får de ändå spela på en arena för 6700 pers som de tar in i varje fall. Och ändå tar de med sig Rush för det också. Ja, de som Rush, inte drar. Nej, men jag tror att Rush och Kiss gick jäkligt bra ihop alltså, som människor. Ja, det har de gjort alltid. Ja. De har gillat varandra. Så det var inga problem där. Det var ganska lätt att ta med dem då. Ja. Men den här konsertaffischen är så jäkla ful alltså, så att... Ja, den är inte vacker den där. Det är någon konstnärlig kille som har gjort den där. Alltså. Gene Simmons har rött smink. Ja, men han har fått blod i ögonen där. Ja. Och så sprutar han eld på toppen också. Ja, det brinner i huvudet på han. Ja, det är en bild när han sprutar eld. Det är det är den klassiska bilden från den här annonsen ni kommer ihåg. Ja, det stämmer. Det är den bilden där uppe. Står det Hotter to Hell? Ja. Eller står det Hotter Hotel? Ja, det ska nog stå Hotter than Hell på den där. Men den är lite för dålig upplösning för att man ska förstå alltihopa. Men det finns biljetter i alla fall. Tickets available now. Ska vi boka? Ja. Jag går och hämtar lite kaffe då. Medan ni bokar. Ja. Då fortsätter det 17 maj. Då är det Bernts favoritlista för Rock'n'Roll Night 91 plats på Cashbox Single Chart. Det var ju en skitlista bara, Bernt, så det var inte mycket att höra. Nej, men ni hör ju det, att den kom ju inte in på Billboards lista, men den gick in på Cashbox lista. Ja, och det låter ju bra det med.
Cashbox är ju liksom B-tidningen i... Ja, det har du den här sagt tiden. redan ju. Ja, men jag säger det igen. Ska du skylla på dem igen där nu? Ja. Men det var på Norges nationaldag, kom de på 91:a plats. Det är något att fira. För sen den 18 maj, då går ju Dressed to Kill upp på 77:e plats Du på ser, Billboard. nu händer det grejer här. Ja, jag tror att det vänder sen. Nej, nu. Så. Tror du? Ja. Sen 19 maj så är de i St. Paul i Minnesota. Och det är en arena som tar 2 500 typ. Och så Inte Minnesota svensktrakter. Jo. Jo, precis. Ja. Och de har ju då ett förband som heter Hydra. Oj. Oj. Jaha. Vet Bernt vad det är för något? Nej, men Hydra låter ju som ett sånt där fusionband. Alltså, har man hört ett fusionband så har man hört dem allihopa. Ja, det är progressiv Southern Rock. Ja. Precis. Samma bolag som Allman Brothers, då förstår man vad det är för någonting. Ja, fy fan. Och det betyder inte att det är dåligt, det betyder bara att man vet. Vänta, vi har ju Marshall Tucker Band. Piska, hade inte Allman Brothers också en jävla låt där man ska piska? Det vet jag inte, men jag vet att... Något sånt där. Jo, jag för mig känner inte till det heller. Men Marshall Tucker Band är ju ett sånt här countryrockband. Ja. De står ju där med hattarna på sig och gitarrerna i högsta hugg för att sjunga och tugg tobak i munnen. Och spottkopp på scen. Det är så här, Marco, det fanns inte vitt snus på den här tiden. Nej, men det står också att de var långhåriga, skäggiga Southern rockmusiker med fokus på musikalisk skicklighet, komplexa arrangemang och långa låtar. Då ska vi lyssna på Hydra här då. Ja. Om det är så illa som Roger säger här nu. Det är Rogers AI som tycker så här, och det tycker jag är fascinerande. Hydra, Land of Money. Det låter spännande. Kör på. Aha, du säger kör på här. Ja, för fan. Nej, det var fel. Påminner om Ante Gunn eller vad heter det? Låter som ett TV-insimman. Ja. Alltså, det här kan jag tänka mig att köpa. Ja, Hydra var väl en positiv överraskning. Nej, men det här, jag trodde det skulle vara mer så här skäggig gubbe. Ja, jag är besviken på den punkten. Att det där var ju tungt ju. Ja. Jaha, där. Årets rekommendation, Hydra hittills. Den leder där då, okej. Vi får väl se bandjournalen om det hamnar. Har du dem i din skivsamling som de var förband till Kiss? Inte Hydra, men jag har Marshall Tuckers band. Ja, de hade du, men inte Hydra. Ja, nej. Ja, men de var inte förband till Kiss. Hydra var... Du sa ju alltid att du hade alla till... Jag sa att det är konstigt hur många jag faktiskt har. Ja. Men det här var ju under en period som... Så fort som jag hörde talas om att ett band hade varit förband till Kiss, då köpte jag deras skiva för jag tänkte, då måste det vara bra. Ja, du är lättköpt, Bernt. Det behövs inte mycket för att övertyga dig, Bernt. Men jag håller med dig, Bernt. Eller Marco, den var helt okej där faktiskt. Ja, så att, men tänk ett band som Black. Ska vi höra om det fanns någon mer låt på den där skivan så att det inte går att tro att det här var det bästa? Vi ska tuffaste. Vi ska se om det är någon annan låt som... Den där hade fått mest spelningar nämligen utav allihopa. Nu ska vi se här. Vi tar den där. Jag gillar basgången. En skön basgång. Den heter The Pistol, den här. Det är inte så jävla tokigt där faktiskt. Nej. Ja, det här åker vi in på spellistan, alltså det gör ju det. Så Gene Simmons där igen och sjunger. Ja, det var dagens rekommendation i alla fall. Hydra! Land of Money 1975 kom. Man måste också välja rätt Hydra. Det finns många band som heter Hydra. Ja.
Jaha, men att jag har valt fel Hydra nu? Nej, det är rätt Hydra du är på. Är jag rätt Hydra? Är du på Land of Money? Ja, Land of Money. Ja, det är rätt Hydra. Det är ett skivomslag som ser ut så där. Jag kan visa lite snabbt där. Precis. Så. Precis. Det är en sån här wrestler som luktar på pengar. Ja. Nu spanar Bernt in, nu ska han gå och köpa den där skivan. Ja, han ska köpa den där. Hydra. Den är nog rätt så svårhittad. Ja, det var spännande. Det var spännande det där. Okej. Då kanske någon av tittarna och lyssnarna Johan Wallin kommer köpa det där. Ja, men det var väl ingen fel på den där. Det lät ju bra i alla fall. Ja. Så att det var ett bra band. Vi har ju haft skräckexempel på band förut som vi inte har förstått på. Och vi spelade ju inte upp Journey här nu på grund av att det tar jag för givet att de flesta vet vilka det är. Ja, precis. Ja. Och vill man höra på tidiga Journey, då är de väldigt mycket annorlunda än hit Journey. Ja. För då är det väldigt mycket för att gitarristen han kom ju från... Var det inte Frank Zappa han spelade med? Jag har faktiskt ingen koll på... Jag har för mig att han spelade med Frank Zappa. Och sen det kom kan han nog stämma ganska bra. Neil, vad hette han? Neil Schon eller vad han heter. Neil Schon, ja, precis. Ja, precis. Han kom från Frank Zappa har jag för mig. Ja, då rullar vi vidare igen då. Ja, efter Hydra. Ja. Jättekul. 20 maj så skickar Electric Lady-studion en räkning till Kiss för deras arbete under konserten med Cobahol. Vad elaka de är redan. De är ju inte klara med skivan ens en gång. Nej, men de vill ha betalt för sitt jobb. Det gick fort det där. Ja. 22 maj så har de ett temporärt datum för en konsert i Yakima i Washington. Så den vart ju aldrig av. 23 maj är de i Medford med Rush som förband. Jag har inga uppgifter hur stor arenan är där heller hur mycket folk det var på den. Men det är en snygg turnéaffisch där. Ja, det enda är att de har satt röda läppar på Gene Simmons. Ja, det spelar väl ingen roll. Ace har ju också rött där. Ja, det har jag. Det ser jag nu, ja. Och så, varför har de bytt plats på Ace och Gene egentligen? För att de kan. Nej, det är för att de vill ha med här halsduken. Det är därför. Det är halsduken de vill ha med den där på bilden. Är det den som är the shit på den där affischen? Alltså, Jeans halsduk? Ja, det är den. Och de vill inte retuschera bort den där. Så att, den är rätt så men den är ju rätt så klassiskt utseende. Många affischer har ju sett ut så där sen. Ja, de har ju det här nästan som en standardaffisch på sina egna. Men den är ju rätt så säljande ändå. Ja. Skulle vi gå om vi hade sett det där? Garanterat. Ja, det hade vi gjort. Vi är ju rätt. Eller hade vi sagt vad är det här för jävla clown? Nej, det hade vi inte sagt. Vi hade sagt det här är världens bästa band. Det här. Oj. Ja. Och sen, vi tar 24 maj också. Då är det Bernts klassiker igen, Cashbox och Rock'n'Roll Night och 80:e plats. De har inte gått in på Billboard med Rock'n'Roll Night. Så vet jag. Nej. Det är konstigt. Och varför går den in på Cashbox? Det kan ni få fundera på. Betalar man där så kommer man med på listan. Är det därför det heter Cashbox? Cashbox all right. Jaha. Ja, fuskiskt. Ja. Och sen hoppar vi 25, då är de i Seattle och Washington, då är det en liten arena igen som tar 2976 pers liksom. Och 26 maj så är de i Portland på en arena som tar 3040, det är inga jättespelningar. Nej. Och Rush är förband där. Ja, de mycket med nu blir jag chockad, för 26 maj så når ju Dress to Kill 59:e plats på Billboard. Hur kan du bli chockad? Du har ju du har ju gjort manus. Ja, jag vet, men jag fick för mig att de bara dök ju. Nu blir Bernt nervös när du säger så här. Roger har inte koll på manuset här. Ja, det kommer. Men, det är 59:e plats är väl bra ändå? Ja, jag tycker det är bra. Ja, men manus är 43 sidor. Jag kommer inte ihåg alla sidorna i huvudet. Okay. Nej, det är häftigt. Som det ska vara. Att de når framgång där. Ja. Är det nu vi ska prata om nästa konsert den 27 maj? Ja, i Spokane i Washington. Ja. Vad heter bandet och hur stavas det? Vilket band? Kiss. Det är Incredible Kiss. Ja, hur stavar du till det? Ja, det är felstavat, säger jag nu.
Ja. Ingen har sett det där sedan 1975. Men de var tvungna att skriva där att det var det otroliga Kiss i alla fall. Ja. Men då måste ju något rykte ha börjat gå här någonstans att det är någonting man ska se. Ja, men det är ändå en arena som tar 8 500. Ja. Nu är det bara 4 000 men bara att man har skrivit det här att det är det otroliga Kiss. Ja. Som Felstavat. kommer. Så, ja, det spelar ingen men det är ju det som är meningen att det ska stå där i alla fall. Och det kostar bara $6 vid dörren, så jag tycker att vi gör en tidsresa och åker dit. För vi kommer ju in, för det är ju inte fullsatt. Nej. Så $6 det kan jag bjuda på, så det är inga problem. Om ni bjuder på nästa konsert. Så. Ja, men vi kan ju fråga promotorn också där Incredible som ni. Vad är det för band? Men är det inte konstigt att man sätter The Incredible Kiss typ i samma typsnitt Kiss som det andra? Ja. Men det här är en annons som man inte... Det här har man gjort på ett sätt... Man har bara gjort texten, man har ingenting annat. Man har bara gjort texten. Okay. Man har inte haft tillgång till någon annan teknik. Det här är en typisk sån här... hur ska man säga? Ja, ungefär när du ringer till Gula Tidningen och gör en annons. Det finns färdiga mallar för alltihopa. Pang, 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 pang. Och så är det klart. Gula Tidningen, kan jag få ditt telefonnummer först, tack? Vill du ha samma annonser som förra veckan? Då kommer de ner på fredag. Ja. Men finns det inte en risk att man missar att det är Kiss i det här läget? Ja, och det kan det finnas. Men det är otroliga Kiss som är där på besök. Ja, så det är ju jättehäftigt. Det är inte vilken kyss som helst det här. Det är den roliga kyssen. Fast man skulle ju kunna tro att det är soulband där. Så här, The Incredible Kiss. Så här. Kissing time börjar de sjunga. Ja. Det kanske är som du säger. Det kanske börjar liksom laddas upp här nu. Ja, som man ändå skriver, då måste ju mumlet ha gått någonstans i Washington. För de har ju spelat i den staten, så snacket måste ju ha gått där runt omkring i byarna. Ja, för de var ju i Largo innan, det är ju också Washington. Att det är inga tvestjärtar de här pojkarna. De här är hårda pojkar fast de har smink på sig. Ja, det kallades för tvestjärt på 70-talet. Idag heter det regnbåge. De är inga regnbågsbarn. Pratar inte du om maskrosbarn nu? Nej, inte maskrosbarn. Det här är, de hade ju smink så man kunde ju förknippa så att det var någonting annat. Att det, att det var lite gayigt. Om jag säger så. Det är det du försöker säga. Ja. Men det här är otroliga Kiss och då är det ingenting som... Men Marco, du vet ju att Kiss var i BDSM. Kolla på kläderna. Ja, men det kan vara positivt i vissa kretsar. Speciellt om det är så här hillbillies och sånt. De köpte väl sina seankläder 73 från en sån BMSD-butik. För är det hillbillies så har de ju maskerad ibland också på vissa evenemang. Ska vi hoppa till 29 maj då? Det är de i Las Vegas faktiskt för första gången. Oj, det är häftigt. På Space Center, eller Sahara Space Center om man ska vara riktigt ärlig. Och det är ändå en arena som tar 4200. De kör ju 2 konserter där den dagen. Det är 4000 på bägge konserterna. 8 p.m. och 2 på natten. Ja. Varför 2 på natten? För att man kan. Ja, jag vet inte. Sahara, har inte den synts på James Bond-film har jag för mig. Jag känner igen det är ett hotell i varje fall. Det är ett stort hotell har jag för mig. Den är med i den här James Bond-filmen när de ska ha diamanter i skyn har jag för mig. Det stämmer. Det är därifrån jag känner igen Sahara. Men 2 på vem ska titta på det? Det är de här som har suttit och spelat hela jävla kvällen där. Nu kan jag gå på konsert. Nu är pengarna slut. Om jag var där och det var slut på 8 konserten så hade jag gått på 2 konserter. Ja, man får dricka mycket kaffe eller sånt där. Men jag tycker affischen är häftig. Och det måste jag säga. Och de används av pressmaterialet från 75. Ja, och det är ju jättesnyggt. Ja, det är därför jag känner igen bild. Det var ju det som var med i boxen. Ja, det är bra span på dig där. Ja, men vad fan... Nej, men jag tycker den är häftig. Men vilka är de här... det är svårt att se vad det står där uppe. Jag ser det inte riktigt. Det står att en introducing captain, men jag ser inte vad det står för band ovanför. Står det inte American någonting? Ja, något sånt. Men de spelar ju också 2 shower 2 dagar innan så att... Ja.
Står det inte Curly Nassif present two spectacular shows? Ja, men jag försöker se vad det står för, vilket band det är. Ja, det är något konstigt band i alla fall. Ja, det är Captain. Det är Ja, de är inte... För det, loggan för stället är det här andra. Det är eventstället, det här stora loggan. Men de introducerar Captain och det är nog det som är bandet. Ja, det så kan det vara. Det är bandet och sen är det... Och sen är det Kiss där under som också spelar The Rock'n'Roll Circus Today. Men de är på Space... Ja, de är båda på Space Center. Då är de ena... Då är Kiss förband till de där stackarna. Jag Nej, det är två olika datum. Ja, det var det. Ja, det såg jag nu. Det är Rush som är förband till Kiss här. Okej. Så det börjar showen 2, så är det ett förband. Då går ju inte Kiss på för någon gång 3:30 på... fy fan vad tokigt. Jävla Kalle. Ja, det är staden som aldrig sover. Så det läckte ju en Super 8 från den här konserten. Har du gjort det? Ja. Och vad häftigt. Men vad finns den då? Den kom i Loomis-släppet. Nej, det är Loomis-släppet där. Den måste jag hitta och titta på. Vad häftigt. Det finns en sak som jag blir lite glad i. Och det är att det är ganska precis 1 år innan de står på Gröna Lund scen. Det här är 29 maj 1975. Ja, det är lite häftigt. Och de stod den 28 maj. Ja. 76. Men det är ju de är ju nästan slutsålda i alla fall. Det är 8000 pers där och tittar. Ja. Om de inte är så trötta att de inte orkar gå därifrån så står de kvar. Alltså, det är samma 4000 pers som står på bägge konserterna. Ja, men vad fan, spela så där och förband. Ja, det är sjukt. Ja, men om man tänker efter på den här tiden så var ju inte konserterna mer än en timme, max 75 minuter. Ja, men och som artist, hur fan mår du? Du måste ju gå vidare. Jo, men om de går på 8 på första, då kanske de klarar 9, halv 10 säger vi. Ja, men det var ju förband. Tänk på förbandet. Jo, men det spelar ingen roll. Det är ganska många timmar emellan konserterna. Jo, det är det ju, men det är inte tokigt ändå. Det är tokigt. Ja, men då går de väl och sover en stund? Ja, jag skulle göra det. Okej, ja, men då... Då hoppar vi vidare då till Long Beach den 31 maj. Ja, det är ett klassiskt ställe. Ja, med Jams Gang som öppningsband. Och de tar ju ändå 13 000 pers där. Och det var ju 7 000. Och det var ju den dagen Paul gjorde sin rostatuering med på Lyle Turtle Studio. Lyle Turtle Studios. Ja, det var ju den jag satt på quizen när Daniel var så jävla förbannad på mig. Ja, okej. Lille Tuttle. Ja. Och sen har vi Berns favorit igen, Cashbox, Rock'n'Roll Night, 71 plats. Nej, 71. Ja. Men visst är det märkligt att den inte går upp på Billboards singlista istället? Nej, det ska du inte hålla på att fördriva våra huvuden här med dina dumma tankar. Ska vi hoppa till 1 juni? Då är de ju på Winterland i San Francisco med The Rush och The Tubes. Ja! Det är... The Completion Backwards Principle. Och det är liksom, de tar in 5400, det är bara 2200. Men det är ju konstigt om den där första konserten som finns svartvit, den är ju jättebra. Varför drar de så lite folk den här gången? Var det en dålig dag det här 1 juni då, eller? Är det mitt i veckan? Nej, det är en söndag. Sunday. Ja, det är en jävla korkad dag. Söndag. Fy fan, då får de skylla sig själva där. Och sånt där. Och sen är de här Tubes, de är White Punks on Dupe, de är höga som fan. Men Tubes kommer jag ihåg. Anders Tegner var oerhört förtjust i Tubes. Och Tubes live-platta gillar han jättemycket. När upptäckte han dem då? Det måste ha varit i den här vevan. Alltså så tidigt ändå? Ja, men vänta, nu ska vi se. Jag lärde känna honom 76. Ja, men det är tidigt. Och jo han var nog med där då. Det här får han själv. För att jag har sett dem tidigast på, vad kan det bli? 80-talets början någon gång. I någon tv-show. Och jag tror att det var en tv-show i Tyskland som det brukar vara. Som kom till Sverige. Och det var säkert den här popshow eller vad den hette. Rockpalats. Ja, Rockpalats, popshow och så.
hade det där. Jag tror att det var där. Och där var det ju mycket... Det är ju mycket teater när han håller på där. Ja, och Fee Bill, hela han är ju teater. Och de platådojorna som de hade, Kiss kan de slänga sig i väggen. Ja, men det var ju bara han som hade dem. Ja. Ja, för de andra såg ju helt vanliga ut. Ja, sen klädde han ju ut sig till kärring och allt möjligt. Och geisha och fan vad han klädde ut sig till. Och sen spelade baseball där i arenan och alltihopa och sånt där. Mycket konstiga grejer. Men han hade en hit på 80-talet. Vad var den här She is a beauty eller något sånt där? Jajamän. Stämmer det? She is a beauty. Aha, okay. Ja. Fan vad jag kunde komma ihåg här. Den här är så singel. Då måste den vara från 82? Ja, det är samma veva som den var den här rock. Men köpte du den singel på grund av att The Tubes var förband till Kiss, eller? Ja, det gjorde Bernt säkert. Det kan vara så. Ja, eller de här åren 82-85 så sände jag närradio på Järva närradioständare i ett program som heter Radio Rock Fantasy. Och där så körde jag alltid, och ni kommer ju säga, ja men det är typiskt det. Då körde den amerikanska topp 15-listan, singlarna. Aha, och She's a Beauty gick ju upp på topp 15. Det var en topphit för dem. Det var en stor hit för dem. Ja. Efter den första, den här White Dudes, vad hette den? White Punks on Dope. Ja, och då vet vi att det är en parodi och ingenting annat. Ja. Men den annonsen är ju lite rolig i alla fall. Men att det är på en söndag, då kanske man förstår bortfallet på publiken där. De ska ju gå och jobba. Men ironin här är Bill Graham Presents. Är inte det Bill Graham som var en av de här mest välkända frikyrkopastorerna? Det vet jag faktiskt inte. Det vet inte jag heller. Men han arrangerade även konserterna på... Nej, det gjorde han nog inte. Han höll ju till där i San Francisco, men han var ju stor konsertpromotor där borta i alla fall. Okej. Ja. Där ser man. Ja, men nu lämnar vi... Den här affischen är lite kul, för de har ju satt in de här pressbilderna på Kiss där också. Ja, det är en annons i en tidning. Ja. Den är lite rolig, för det är ju pressbilderna där på bilder. Men jag förstår inte varför de har tecknat om Kiss-loggan för. När Kiss har en så snygg logga. Mitt i det, ja men vi tecknar om den här helt på. Det fick väl inte plats då? Ja men det hade det ju fått plats, Bernt, för sluta nu. Det var det dummaste. Men de kanske vill ha samma typsnitt på alla banden. Ja, de där är ju ritade, det där är inget köptypsnitt ens en gång. Det är en jävla knäppjök som har ritat det. Ja usch, ja. Nu rullar vi vidare tycker jag. Bernt. Ja, men då hoppar vi till 2 juni. Ja. Då klättrar ju Dress to Kill igen. Ja. Till 49:e plats. Var det inte du som satt den klättrar inte alls? Och den är på väg till första plats. Nej, den är första plats. Det vill du ta i lite. Det har inte du någon aning om, Roger. Så den kan komma på första plats och du blir så här, oj! Så bra det var. Ja, så var det. Ja. Vi hoppar till 4 juni. Det är då Kiss gör de här White Room-fotograferingen. Ja, just det. De där som många tror är... De posar ju lite som på... Vad heter det där skivomslaget sen? Är inte de bilderna när de står nästan på samma sätt som de står sen på... Vad tänker du på då? Destroyer. Nej, det är väl lite rör och grejer i taken och står och håller. Jo, men White Room, är det inte bilder de står i ett rum? Jo, och Ace kan ligga ibland på någon bild och sånt här. Precis. Ja, men det är de, för då står de och posar ungefär. Och det kan ha varit förlagan till det här Dress to Kill, eller Destroyer-posen. Så kan det vara. För nu står det lite fel där i masen, nu ser jag, men det kan ha varit den 30 maj också, för jag har uppgifter om att det var 30 maj eller 4 juni, men jag hittar mer uppgifter om 4 juni än 30 maj, så någon av de dagarna är det i varje fall. Ja, då är det väl att 4 juni är mer accepterat hos alla då. Så kan det vara. Men det är ju på de här fotosessioner som det dök upp helt plötsligt när Paul, Ace och Peter rökte en joint.
Ja, det har jag aldrig tänkt på. Gör de det där? Det har jag aldrig ja. sett. Jaha. Ja, det måste jag titta. Jag har ju de bilderna. Så måste Ja, men titta jag har lite. nog skickat den till dig. Aha. Då måste För jag titta på de dem. är inte med i de just det, officiella bilderna. Ja, du skickade ju en mapp, ja. Det kom jag på nu, ja. Och jeans är så jävla obekvämt. Ja, det kan jag tänka. Men då lägger vi upp den här jointbilden här. Farlig bild här. Usch. Ja, för det Finns andra droger man kan använda istället? Ja, sömn. Ja, men till och med Paul Stanley bara på bild. Vad tog Bernt vägen nu då? Ska du ligga där borta? Ja, man Har du fått en attack eller vad har du fått? man kan ju ligga. Nej, du kan inte ligga för det såg inte bra ut i bilden. Så det där glömmer du bort på en gång. Ja. Mm. Men det är ju samma fotograf som har fotat Hotter than Hell-omslaget, det är Norman Zephyr. Så att... Och där finns det också väldigt röriga fotosessions när man tittar på alla outtakes som finns på bilder. Det är väldigt rörigt på hans fotogrejer där han tar bilder. Så att det är lite roligt. Men jag tror att de här bilderna när de drar en joint dök väl upp i samband med den här Magic-boken, tror jag. Att de kom ut... Ja, det var han som slarvade som vanligt och sålde bilder vid sidan om för att tjäna lite extra pengar. Nej, jag tror att det var han själv som la upp dem. Ja, för att tjäna lite extra pengar. Ja. Den jäveln, fan. Oj. Så att, men den kommer... Han ligger illa till. Ska du åka dit? Japp. Ja, nu går vi på nästa konsert. Ja, då hoppar vi till 6 juni. Då är de i Fresno. Och nu är man nere på 2100 det är ett litet ställe. Ja. Men Rush är med fortfarande. Ja. 8 går de på där. Ja. Och du ser, det är Earth, Wind & Fire som spelar någon dag senare. Ja. Och Blue Österkult också. Ja. Och gör ni där. Ja, så det är många som är ute och rör på sig den här tiden. Flera band där. Det är sommartider, då rör man på sig där. Ja, det är häftigt. Ja. Och den dagen släpper de också Rock'n'Roll Night i England. De tror på singeln, de tror på låten. Jag undrar fortfarande över varför Kiss singlar kommer högt på Cashbox. Det undrar jag fortfarande, men inte på Billboard. Släpp det där nu. Ja, släpp det här ondskan du har i det är inte bra. Bär. Ja, men varför går LP-skivorna jättebra på Billboard men inte på Cashbox? Nej, men nu åker vi till San Diego istället. Här. Ja, den 7 juni är vi i San Diego. Och då är också en sån här arena som tar typ 3000 pers. Det är 1600 där. Och då skriver Cashbox en artikel om det. De skriver en artikel också. Du ser. Ja. Och så når ju Rock'n'Roll Nights 62 plats här. Och Bernt är jätteskeptisk för att det är Cashbox. De skriver en artikel. Det fanns i Sverige förut såna tidningar som facktidningar med A, inte U. Och då var det så att då kunde en säljare ringa upp och säga hej, hörni, vi tycker att ni gör jätteintressanta grejer. Och vi kommer gärna skriva om er verksamhet ifall ni köper en annonsplats i tidningen. Ja, vad heter en sån artikel, Bernt? Det borde jag ju veta. Du vet det. Ja, det är en köpt artikel. Det är en köpt artikel. Ja. Jag kommer inte ihåg namnet i alla fall. Nej. Men du känner igen du känner igen konceptet i alla fall. Ja. Tänk om det är så här med Cashbox, att de säger att vi har ju sett till att det börjar hända saker för grabbarna. Men vad sägs om att vi gör en artikel? Då kanske vi kan få lite fart på det här. Ja, nu ska du inte smutskasta dem, för nu kommer de nå ännu högre höjder här. Har jag sett, det blir ännu bättre när jag scrollar neråt. Jag får revidera det där. Det är inte alls så att den dalar, den går faktiskt uppåt. Ja, du ser nu. Ja, 9 juni så når ju Dressed to Kill 40:e plats. Du ser, Bernt. På Billboard. Det är ju helt okej, alltså. Ja. Det är ju fin och mandarino. Ja. Och sen 11 juni så ställer de in en konsert i Denver av okänd anledning. Så vi hoppar till 13 juni. Men det är ju rad och det är en bit att åka, så det är inte så jävla konstigt. De firade Dressed to Kill. Jag vet inte.
13 juni så är de i Tulsa i Oklahoma och då har de ett band som heter Rare Earth. Nej, du vet inte vilka det är, Bernt. Jo, men jag säger bara en sak. De ger ut en platta ungefär samtidigt. Kolla den 13 juni. Tulsa Fairgrounds Pavilion. Kolla på den bilden. Kolla på loggan på Rare Earth. Och är inte det brass inblandat så vet jag inte. Men det måste ju vara Rare Earth som är huvudbandet. För det är en arena som tar 6 och 3 och det är 3000 pers. Men det här bandet är ju en... nu ska vi se, vad hittar det någonstans då? Är det något band att lyssna på ens en gång? Ja, det är... Ta fram skivan så lyssnar vi. Det är en blandning av funky, R&B och rock och soul. Det är hela kostcirkeln på en gång. Det låter inte bra det där alltså. Vi tar en låt som heter I Want to Celebrate då. Är det från Back to Earth-skivan? En hit. Hörde ni tvärflöjten? Okej, då förstod vi varför omslaget såg ut som den gjorde. Det var väldigt Children of Love och Wake Up. Och så säljer de biljetter på Magic Mushroom. Det tycker jag. Nej, men det är konserten efter de säljer på Magic Mushroom. Ja, det. Men det var en ful affisch i alla fall. Det var en ful affisch. Ja, och stackars Kiss vet ingenting där. De ser helt från, var har vi hamnat? Det skulle ju vara intressant att veta hur publiken på den här showen upplevde det här. Först kommer Kiss. Ja. Och så, hela publiken är där för att se Rare Earth och så kommer Kiss in och bara... Ja. Det där är väl så här chock igen i sådana fall. Ja, men de är ju på det. Men sen ska de ju föra vidare med de här nissarna sen, har jag förstått. Ja, för de kör ju 14 juni sen i Austin i Texas. Då är ju Rare Earth också huvudband och Kiss. Och det är otroligt egentligen. Och det var den konserten som de sålde det på Magic Mushroom som Bernt sa. Ja, och ändå har vi lite andra låg att det Coop är inblandat också. Inner Sanctum, var inte det Australien det? Det var Inner Sanctum. Som vi har bootleg-namnet Inner Sanctum eller något sånt där. Så att det är lite roliga namn där och Coop mitt i det här hela också. Ja, mycket flum. Ja, och samma dag där så är det Cashbox igen med Rock'n'Roll Night på 57:e plats. Plus att Billboard Magazine skrev en recension av konserten i Las Vegas den 29 maj också. Ja, det är ju häftigt. Ja. Det är stort. Men är det därför det börjar komma mer människor sen helt plötsligt på konserten efter då? Ja, jag vet ju inte om... det är Rare Earth den 15 också i Corpus Christi. Och det är en arena som tar nästan 6 000, det är 4 500 där. Men jag vet ju inte om liksom Rare Earth drar massa folk. Eftersom de är huvudband så att säga. Men då måste de ha varit rätt så stora då på den här tiden då? Ja, antagligen. Och hela jorden röker. Mm. Ja. Så att Europa har försvunnit på jordgloben till och med. Det är ju skrämmande det. Ja, den är borta. Ja. Europa är borta. Jag ser också att det är Stone City Attraction som är konsertarrangör. De är ju ganska stora. Och sen har vi 16 juni så är det Dress to Kill då. Och når ju 32 plats på Billboard. Nu börjar det hända grejer. Ja, då har det börjat hända grejer. Så att nu och sen kommer ju det stora släppet så småningom. Då är det inte så konstigt. Det börjar ju pyra och braka så att jorden till och med ryker på affischen här. Fast det är inte deras jordens en gång som ryker där. Nej. Men det händer ju grejer.
Ja, absolut. Men den här kombinationen utav det här flumbandet här och Ja, det är jättemärkligt. Ja, Peter kanske var lite glad om mindes gamla dagar där. Och... Ja, det var konstigt. Konstig jävla blandning. Ja. 17 juni så har Now Magazine en bild på Gene på omslaget. Väl. Vad är det för tidning? Vet du det? Är... Ja, ingen aning. Det är någon poptidning i USA någonstans där som... Tänkte om det var så här manligt idealmagasin. Det tror jag inte. Ideal. Det var den finaste omskrivningen jag har hört på länge. Ja, men vi har ju haft sådana tidningar i Sverige också. Ja, du pratar om nudisttidningar med väl... Nej, vad hette de här? Det hette, och bilderna var det var glamourbilder på den tiden. Ja. Det var ju tidningen Café. Sen 18 juni så är de i Jackson, Michigan, och där har de ju Salem Witchcraft. De var ju med i förra snurren. Okej. Och sen finns det något band som heter Astigafa. Det där låter ju som en farlig sekt det där. Det där låter som någon sån här vänsterorganisation. Det kan vara höger. AFA inblandat, det där låter farligt det där. Ja, men det är ändå en arena som tar 6 000 pers. Men alltså när jag kollar upp de här, alltså man hittar inte mycket om dem alltså. Astigafa, nej det... Du tittar i fel tidningar. Du ska ju titta i riktiga tidningar från 70-talet. Men affischen är ju fin i alla fall. Det är det som ofta är problemet när man ska ha fakta från 70-talet. Det är att tidningarna inte är digitaliserade. Om man har tur så finns det dagstidningar som då har, men som nu, att man har konserter. Men här har vi det här sjuka igen. Paul Stanley. Ja, presented by Paul Stanley. Och Steven Glantz. Varför ska han presentera en konsert helt plötsligt? Är det samma Paul Stanley eller är det bara någon annan som har samma jävla namn? Jag har aldrig hittat någon annan Paul Stanley. Jag har försökt forska varför är han inblandad i det där? Därför vi tog ju upp det här i förra avsnittet, för det var ju en annan konsert också. Vi får skicka fråga till Niklas. Ställ frågan på Q&A till Paul Stanley. Varför var du presenterade Kiss-konserter på 70-talet? Mycket konstigt. Ja. Paul Stanley, presented by Paul Stanley. Ja. Och vem är han Steve Glantz? Vem är det? Ja, men det är han som promoten i Michigan. Det var han som promotade Cobahall och alla de här konserterna på den tiden. Men varför måste han ha med Paul Stanley för då? Ja, det får du fråga honom om. Jag har ingen aning. Steve, redde vi inte ut det här? Nej, vi har aldrig rätt. Det går inte att reda ut det där på sen. Nej, jag har försökt att grävt det här varför han står med. Ja, det är jag var inne på samma sak. Finns det någon annan Paul Stanley som är förknippad med Steven Glantz? Men det gör det inte det. Nej, okej. Konstigt. Det kanske är någon som sitter på informationen. Ja, Paul vet kanske varför han satte det. Det är någonting konstigt. Men Paul är väl den som aldrig minns någonting, och ser man så är han som minns ibland. Ja. Då snurrar turnén vidare. Då. Ja, men de här Astigafa eller vad de heter nu då. Ja. De är ett lokalt band i Michigan, det är det. Men du hittade ingenting på Astigafa i alla fall? Jo, de nämns som ett lokalt band i Michigan. Men hittade du dem på YouTube eller något sånt där? Nej, ingenting. Oj. 19 juni. Oj, säger du. då är vi tillbaka på pop igen med fel LP. För de har en sida med en bild på Kiss i den tidningen. Ja, då sålde det numret bra, så då tog de med Kiss en gång till och skulle testa. Ja, precis. 20 juni så är de i Salem i Virginia. Och då har de Montrose som förband. Ja, det är ju känt. Det är ett känt band. Är det inte det bandet med Sammy Hagar på? Jo, men han hade lämnat här. Hade han redan lämnat vid den här tidpunkten? Okay. Han hoppade av i februari 75, så lämnade Sammy Hagar bandet. Det är en arena som tar ändå 7 500 och det är 1800 pers där. Ja, det var inte mycket. Vad hände felet där då? De var inte Salem, är det någon sån här kristet bälte? Salem där finns det kristendom. Fundamentalister eller? Nej, men sådana som tycker extra mycket om en
speciell slags gud. Och sen får ingen annan tycka om dem. Nähä, och är de lite så här speciella där också då, eller? För när man tittar på annonsen så står det att Montrose är very special guest. Ja, det är very special. Ja. Festival seating, det betyder att det är... Och det står ju på Kiss. The Unbelievable Kiss. De använder det också där. Ja, just det. De är otroliga Kiss här. Ja, det är bra det. Ja. Så att det är konstigt. Ja, det var efter då. Men det där behöver vi inte spela. Alla vet vilka det är bandet. Ja, i alla fall. men Sammy Hagar lämnade i februari, så han är ju borta i bilden här. Så han började med sin soloalbum där och harvade med sitt soloprojekt sen då? Måste han ha gjort Ja. Ja, okej. För det var ju tydligen personliga motsättningar mellan honom och bandet, så att då lämnade han. Okej. Sammy Hagar tog för mycket plats kanske? Eller tog så var det för in mycket... Bob James från Cactus på sång. Och så förstörde de bandet Cactus istället. Stackars det, fan. Ja, men de var väl ganska stora. Ja, Cactus var stora, men... Men Montrose. Ja, Montrose var stora också. För om jag inte är helt ute och cyklar så är ju Montrose förband till Kissen i 76 också på sommaren. På några konserter. Ja, det kan de vara. Men att de är förband betyder att de har blivit nedgraderade i sådana fall från sin storhet då. Nämen. Ja. Så kan det gå. Ja. 21 juni är de i Cleveland, och det är ju en av Alive, där de spelar in Alive ifrån. Ja. En snygg annons. Ja, de har bytt plats på Gene och Ace där också. Men det är för att Gene ska ha den där halsduken, och den förstör ju då om Gene ska ha huvudet där nere. Ja. Och sen har Gene ett jävla stort huvud också jämfört med Ace. Så att då är det bättre att Ace är där nere istället. Ja. Men du ser, det är ändå en arena som bara tar 3 500 liksom. Så det är ingen jättespelning direkt liksom. Det är vissa stater de inte riktigt har slagit igenom, och andra stater så blir det direkt succé på något sätt. Då. Ja, men jag tänker på de som inspelar för liveskivan. Ja. Det är inga jättearenor alltså. Det är små. Det är bara Kobol, och där tar man minst ifrån liksom. Men man fick till ljudet kanske på de här. Så kan det ju vara. Eller så visste man vad man skulle göra på de här ställena så att det vart bättre. Ja, för senare i juli sen så märker man att de lägger in några extra konserter bara för att spela in. Ja. Och det är Journey som är förband där också. Ja. Och så Cashbox igen då, Rock'n'Roll Night, 61 plats. Ja, det är fortfarande singeln, va? Det är inte albumen vi pratar om. Det är Rock'n'Roll Night. Det står ju singel, Bernt. Ja. Sen 22 juni så är de i Charleston, West Virginia. Då är det Montrose och Journey som är öppningsakter. 8300 tar arenan. Och så har man använt Dress to Kill-omslaget på annonsen. Helt plötsligt. Ja. Och väldigt mörk också, det var ju inte bra. Nej. Och fortfarande The Unbelievable Kiss. Ja, det står... Varför använder de det? För det är någon som har börjat använda det, så alla... Okej, det... Ja. Eller så tänkte de att det där är bra. Det där kan vi köra på. Men det är billigt att gå på konserter i alla fall. Ja, det är ju det. 23, då har de ett temporärt datum i Winston-Salem, och Dress to Kill nå 32 plats. Nu går det neråt igen, för han var väl på 30 för ett tag sedan. Men den håller ju sig där uppe ändå fortfarande, så det är bra. Ja. Så det är duktigt. Och 25 juni så är de i Ashbury Park på Convention Hall, och de tar ju 3800 med ett band som heter Skyscraper. Jag hittar ingenting med dem. Skyscraper? Ja, inte ett jota. Now Northern Ohio Edition Newspaper har en bild på Gene på omslaget den dagen också. Okej. Och sen så sträcker säkert Gene Simmons ut tungan på den bilden. Så Och sen 27 juni så är de i Asheville med Montrose och Journey. Och det är en arena som tar 7 500. Men de är någonstans i USA där de inte drar mycket folk fortfarande. Nej, det är ju bara halvfullt alltså. Det är taskigt, och det är inga bra band som de har som förband heller.
Nej. Nej, det... Sammy Hagar pratar mycket skit om Montreux, så det är ingen som vill gå och titta på Ja, men dem. Jörn är väl inget skitband? Ja, men de är inte stora här. Det är ju flumtider fortfarande här. Du vet, Flower Power. de har rökt på och haft sig de också. Så att det, Ja. och sen är det är bara en annons vad som du har lagt upp här nu. En annons på vilka band som kommer där på den olika datum. Ja, det ser ju Kiss där 27. Ser jävligt tråkigt ut stället där. Ja, det är så de ska ha det. Ja, men det ser ut som så här DDR eller någon liknande. Så här. DDR? Ja. Vad fan? Men Elvis Presley show. Men den var såld ut. Elvis Presley show. Sold out. Ja, jag ser det. Den gick då. Jaha, vi är på sånt ställe i USA här nu. Det är hillbillies och sånt där. Ja, är det Elvis så kommer vi... Ja, då funkar ju inte flumgubbarna här inte. Nej. För... Jag gillar ju annars namnet. Och de har det ett ord. Så man måste ju säga hela utan att andas. Asheville Civic Center. Ja. Ja. Det är ingen mellanslag. The pride of Asheville in the land of the sky. Precis. De har en slogan. Men bilden på arenan är ju totalt värdelös i alla fall. 2 taxibilar utanför något konstigt där. Det är Nyberg 33 eller något sånt här man tittar på här. Adolf kommer ut och ska hålla tal där uppe på taket. Usch. Men det missar en annan bra sak. På den 27, om man nu tittar på det finstilta så står det Kiss. Kaleidoscope. Ja, det är konsertarrangören. Jag bara tänkte, gud vad häftigt. Vi får se en Kiss-konsert via ett kaleidoskop. Nej, fy fan. Nej, det är konsertarrangören som vet det. Det blir jobbigt, Bert. Det blir jobbigt. Ja. Nej. Ja, då hoppar vi vidare till 28 då. Då är de i Greenville och nu helt plötsligt så är de på en arena med 10 200 och det är 10 200 där. Vad händer där emellan? Ja. Att ena stället är knappt de får någonting och sen ena sig pang boom. Ja, men om man tar Asheville ligger i North Carolina, här är South Carolina. Jag vet inte om det är någon skillnad på de här två staterna. Ja, och det är en stor skillnad, det ser du publikmässigt. De andra har förstått och de andra har inte förstått någonting. Men de förstod ju Elvis på det andra stället. Så att det säger väl kanske lite mer. Och sen tittade vi på den här annonsen. Det är ju väldigt amerikan, great, fantastic, superb. Så att det är, så att det Kiss var nog väldigt exotiskt där. Exotisk som de hade. Så Montrose är med där också. Ja, 29 då har de ett temporärt datum på Alec Coleys Electric Ballroom i Atlanta och den vart aldrig av. Och 30 juni så är de ju på 68 plats med Dress to Kill på Billboard. Och nu börjar det går neråt här nu. Vad först det gick? Ja, den var väl på 30 plats. Ja, 34. Ja. Det går fort neråt här nu. Ja. Och det som är så snyggt omslag, att folk inte går och köper mer där. Och det är konstigt. Ja. Första juli är de i Port Chester i New York. Med ett ställe som tar 1800 personer. Så nu är vi tillbaka på de här hålen igen. Och med ett band som heter Stu Davy. Men det är fortfarande intressant banden som kommer sen. Poco, det har ni inte hört talas om. Nej, men Slade spelar ju också. Ja, Slade har man hört talas om. Ja. Men då är det här som man har snackat om, att de var i varandras hasor hela tiden, Slade och Kiss. Ja. Och det tycker jag de har ju spelat tillsammans också på konserter. Ja. Och sen har vi ju Donovan. Jag menar, kan det bli skönare ballader än Donovan? Jag beundrar. Här är bra grejer alltså. Jaha, så du hade velat gå på alla de här konserterna? Ja, Poco och Slade i synnerhet. Poco, jag har ingen aning om vad det är ens en gång. Nej, Poco, det hör ni ju. Det är lite grann som den här, ska vi se här. Det heter ungefär likadant. Poco. Poco. Ja. Det är amerikansk stavning bara. Jaha. Så att, men det här Stu Days, vad var det för någonting då? Ja, de fick ett stort genombrott tydligen med Free Parking 76.
Det är som Tydligen så har ju Stu Dave bidragit med sång och gitarr till Alice Cooper senare och Nils Lof, tror jag. Jaha, åh fan. And they'll lay you down low in their misery. They'll take from you your love and not leave you hurt. You'll just lay all your cards on the line. So don't believe any lies. Det var Bernt Band. Men han måste ju vara från London eller något sånt där, för att han har ju det på sitt skivomslag i alla fall. Jag skulle nog säga så här, att om ni plockar bort sången på det här, då blir det porrfilmsmusik från 70-talet. Jaha, då byter vi datum här nu på en gång. Här nu. Ja, men, han etablerade sig på New Yorks rockscener. Ja, då vart han väl stor där då. Då hoppar vi vidare då till 2 juli. Då är det The Ledger som skriver en artikel om Kiss. Jag vet inte exakt vad den handlar om. Sen 5 juli, den här är lite intressant faktiskt, för då är de i Tampa. Och där spelar de för 40 000 pers. Oj. Det är större event då med andra ord. Ja, det är ZZ Top, Johnny Winter, Marshall Tucker Band, Ozark Mountain, Daredevils, War och Pure Prairie. Så du har ju listan där. Ja, Kiss går ju på klockan 1 redan. Ja, som tredje band. Och de som var förband till Kiss, Atlanta Rhythm Section, går redan på klockan 10. Ja, på förmiddagen. Ja. Jävla tidig start på festivalen. Jag tror att det fattas ett ord. Jag tror att det ska vara Pure Prairie League. Ja, det stämmer. Det stämmer, jag ser det där. Det är ett country rockband. Jag råkar ha några skivor med dem. Nej. Jaså? Har du skivor med dem också? Ja, det har jag. Och en av skivorna föreställer, det är några stycken som är vid en lägereld. Man har ju så här Pure Prairie League. Ja, det är fina grejer. För det är ju någon tillställning de kallar för Florida Jam den där dagen. Ja. Men det här är ju en sån här typisk festivalspelning. Man bara pangar in ett gäng. Det är klart att det kommer 40 000 pers då. Ja, det står ju att det är fairgrounds, inte det är någon park av något slag då? Fairgrounds är nöjesfält kan man säga. Ja, nöjesfält då, ja. Liseberg, Gröna Lund. Ja, typ. Ja, så att det är... Men spelar redan klockan 1, alltså det är ju väldigt... Får man gå upp tidigt på morgonen. Och sen går ZZ Top på 8:45. 9, ja. Men då var ju de bäst att säga. Är det ett annat band jag har skivor med? Atlanta Rhythm Section. Fast det sa du förra gången. Ja. Så att de är sämsta bandet. De får gå på klockan 10. Hundåret där. Ja. Fy fan vad tidigt, klockan 10. Finns det någon som är där ens en gång klockan 10? Ja, deras fans. Alla fans. Inte fan är de som ska titta på ZZ Top där klockan 10. Nej, det kan inte. På 70-talet vad har de gjort sen med Kiss-loggan sen? Är det... Kiss har ju inte börjat använda den här glitterloggan, men nej, det här? Ja, du är en flik ner nu, ser jag. Det här är ju den konserten i Wildwood som skulle vara till live. Den var ju bokad till 5 juli, men de flyttade ju den. Ja, det är därför. Det är något helt annat det där då. Okay. Ja, precis. Men Kiss-loggan ser ju jättekonstig ut där. Det är någon som har lekt med den. Ja, men den kommer se ut så på riktiga affischen sen senare i juli. Jaha, oj. Aj. Så den här spelades aldrig. Men det var planerat till den 5 juli. Men och så de hamnade istället på den här Veterfestivalen då. Ja, det är ju samma dag. Ja, Florida Jam. Precis. Ja. Ja, okej. Hurra. Så kör vi vidare då. Men det står lite roligt att listan är korrekt när pressläggningen var. Men promotorn har sagt att det kan bli ändringar om det är så. Det är som vanligt när det gäller festivaler. Kan bli ändringar. Ja, 7 juli, Dress to Kill. 90:e plats. Så nu börjar det gå ut för här.
Nu går det fort ner för här. Ja. Det går jävla fort här nu. Man har ju sålt färdigt helt enkelt. Det kan man ju inte ha gjort. Den säljer ju fortfarande. Vi köpte ju den i boxen nu ju. Ja, men inte Då borde den ju gå tillräckligt upp. Den borde gå upp igen då. Ja, men nej. Ja. Nej, okej. Sen 10 juli släpper man ju singeln Come On Along i USA. Oj, vilken fin grej. Mm. Ja. Och 12 juli var Erik Karls födelsedag. Just det. Han var med här och härjade också. Ja. Och 13 Men juli... inte med Kiss då. Men... Nej. Och 13 juli då har ju dalat ännu mer på Dress to Kill. Vad fan, det har ju inte gått, det har ju bara gått några dagar och du skriver ner den redan. Det kommer ju varje vecka. Ja, varför är du så här elak nu? Det här ska jag utelämna det. Det här är ju jättedumt. Det var ju 90, nu säger du det är 111 nu. Varför? Jag har ju inte hunnit smälta 90:e platsen en gång här. Det går fort, vet du. Vad gick listan till 200 eller? Ja, precis. Okay. 14 Fedco Audio Labs skickar en räkning till Casablanca för hjälp med inspelningarna. Jaha. Ja, det var den räkningen som Alex visade på föredraget där i Trollhättan. Han hade såna här bilder på räkningar där och han visade. Och jag tror att den räkningen är med i senaste Destroyer också. Det kan det vara. Ja, så att det är lite häftigt. Jag har de där dokumenten också. Så att. Men det är lite spännande. Vad gör du med dokumenten? Ska vi ta den analysen? Ja, nu vill jag höra här. Nej, vi struntar i den analysen. Jag vill veta, hur är de sorterade? Är det vi sparar det till ett annat år så tar vi det här. Vad gör du med alla dokumenten, Roger? Jag studerar och kollar. Jag hittar ju saker till podden där också. Ja, det har vi märkt. 15 juli så skulle de ha spelat i Cleveland också, men det vart ju ingenting där. Ja. Sen kommer faktiskt en artikel i Cream Magazine och det här är första gången jag hör att de är med i Cream överhuvudtaget. Är det här klassiska som... Så här, Cream tyckte jag det var så jävla udda tidning. Därför att för det första så hade de ett öl som de sålde, som inte fanns. Som heter Boy Howdy. Och alla artister fick göra reklam för det här jävla ölet, inklusive Kiss från den här tiden. Och sen så gjorde de ju en del andra grejer. För det första så gjorde de första unmasked-grejerna. De vart lurade. Ja, och de blev ju publicerade så småningom. Jag vet att Poster hade med de här. Och det finns så mycket spännande som Cream har gjort. Inte bara för Kiss utan för andra artister också i den här. Men just det här, jag lärde mig ett nytt ord på den här tiden, nämligen tanktop. Vad fan är tanktop? Jag vet ju idag vad det är för någonting. Ja. Du har sett ett linne. Utan. Ja, det är linne. Ja. Men lyssna på ordet tanktop. Ja. Nu igen. 18 juli, då betalar de den här räkningen som kom några dagar innan där, 14 juli, så betalar de den. Pengar kom på kontot. Ja, det sen går bra 20 juli, alltså nu börjar det liksom, det är bara de här sista konserterna för liveinspelningen. Sen så börjar det ebba ut med konserter alltså. Det är inte jättemånga sen efter där i augusti det. Nej, för att man har inte tid. Nej. Men man ska ju in i studion och hålla på att göra påläggen. Det var ju inga pålägg då. Nej, men sen visade det sig att det var ju pålägg. Ja. Och alla var där utom Bob Kulick. För han fick inte vara med. Men 20 juli så är de i Davenport och då kör de ju 2 konserter. Den första kom ju i Dress to Kill-boxen och den andra kom ju då i Alive-boxen. Och det är ju på en arena som tar 2800 personer. Jaha, ska vi få den andra i Alive-boxen? Ja. Vad häftigt. Jaha, då har vi blir hans röst bättre då på den andra eller första? Eller? Jag vet inte, jag har inte hört den andra än. Fan, det blir spännande att se. Men det kan ju inte vara så dåliga som man släpper ut den kvällen i alla fall. Men häftigt egentligen. Eller att man har fixat det som lät. Men det är ju inte mycket publiken då. Nej, det är det jag säger. Ja, det är ingen jättearena liksom. Utan... Ja, det är en teater. Ja. Men det kan vara, är det de här utomhusteatrarna som de har, Orpheum? Är det alltså, en sån? Om man tar den vi hade tidigare med Ronson, eller vad heter de? Hunter och Ronson, det är ju också på en sån här
Orpheum Theatre i Boston. Ja, det är inomhus den. Är det inomhus? Okej. Ja. De har ju spelat mycket på såna här öppna teatrar som du vet som man har i Grekland och Rom hade för opera och teatervisningar. Du snackar om folkparker helt enkelt. Nej, men de är uppbyggda som en scen alltså framför där folk sitter och så ungefär som i Dalhalla om du tänker. Amfiteater. Amfiteater, ja just det. Det har de ju spelat. Det finns ju mycket sånt i USA har jag förstått. Och så har man sen dukar som tak om det skulle börja regna och sånt här. Men det finns mycket sånt. Det som jag undrar lite grann över, för nu har ju Eddie Kramer och gänget har ju spelat in 5 konserter. Ja. Och så har det varit diverse olika band som förband. Jag undrar, spelar man inte in dem också när man hade varit i farten? Ja, det kanske man gjorde, men det där är ju helt andra. Det går ju inte att släppa hur som helst där. Nej, men de kan ju inte släppa en... De kan ju släppa en bootleg om de vill. Så. Ja. Men den här Davenport är egentligen tillagd just bara för att man behöver mer material. Okej. För den som kommer... Den har man spelat in bra då med andra ord för att det ska bli bra ljud från början. Antagligen. Eller att det var... Man hade... Jag tror i och för sig att Bergdahl säger det här, men jag kör min tolkning på det här, nämligen att precis som du sa, Roger, att man skickar ut man skickar ut inspelningsteamet en gång till. Och till grabbarna så säger man att nu får ni tänka på det här. Ja. Slarva inte med basen. Se till att den är stämd. Och du, Ace, se nu till att det är samma solon som vi har haft på de andra ställena. Men sa inte Alex det att man märker på de spelningar och de videos som finns på efter de här stora spelningar KBH att bandet har skärpt sig på vissa saker. Ja. Man har troligtvis om man tittar, för då gjorde de ju Bill O'Coin ville ha att man skulle titta på det där ungefär som jag gör, att jag kan lyssna och titta på podden, vad var bra och vad var dåligt, vad kan bli bättre till nästa gång. Och det har de också gjort en analys för att kunna förbättra sig. Så att, och då jag för mig att Alex nämnde det, att de blir ju ett helt annat band. När de skärper till sig. Ja, efter sig den konserten så är de ett annat band och rör sig lite annorlunda. Han kallade ju det för pojkaktiga Gene och sen kommer den tuffa Gene. Det var någonting sånt han nämnde när han pratade om boxen, att det finns ett Gene som är lite oskyldig och lite pojkaktig. Sen kommer en Gene som är nu jävlar groupisar stå i kö här, nu är jag laddad. Det finns ju även i nya boxen repetitioner från den här dagen också. Ja, det är ju häftigt. Det är lite roligt. Ja. Jag längtar ju till att föra Strange Way live. Ja, just det. Just den skulle vara med där. Ja. Det är spännande. För det är ju lite häftigare godisare än i den. Just, det är den som är julafton i den boxen. Strange Way. Hör hur den låter. För den har inte live. Funnits ute så där. Nej, det är inte har den funnits ute i de här hemliga sekterna? Det är ingen som ens kan bekräfta att de har spelat den live. Okej, vad häftigt. Ja. Det finns här rykten om att de har spelat på någon konsert, men det finns inga belägg för att det är så. Det är fint med rykten. Men jag har hört av min kusins brorsas lillebror att men den har de kört. Fy fan. Ja. Men just det här repetitionsgrejen, just Strange Way, den kommer ju bli julafton att höra. Men då blir ju Davenport second show på nästa box och första har vi ju redan att lyssna på. Och sen blir det 5 eller 6 låtar på rehearsal därifrån också. På den. Vad spännande. Ja, det kommer bli kul. Ja, samma dag är 108:e plats på Billboard. Aj. 10 platser till på en vecka. Det är inte mer än 10 platser till och med. Nej, det var det inte. Det var bara... Nej, det roliga är att då har de ju gått upp. 111. De har gått upp 3 de har gått upp 2 platser. Titta, du luras här, Roger. Och se, de har ju gått upp 2 platser. Ja. 3. Ja, 3. 3 platser har de gått upp. Ja. 21 juli så skriver People Magazine en artikel också om Kiss. Ja. Och det här är första gången de är med People Magazine, vad jag vet om. Det är väl en sån här klassisk tidning som många har samlat på också. Ja, det är en nöjestidning. Och den innehåller ju liksom
för en vuxen publik det som är aktuellt just nu. Jag var ju så pass tossen. När vi hade bra tidningsimportbutiker, jag menar, People gick man alltid att titta i för att se, finns det någonting om Kiss? För det är ju People som till exempel hade födslebilderna på Peter Criss dotter, Jenny Lee, och så var det bröllopsbilderna med Debra Svensk och så där höll det på. Men hade inte de också, var inte de först ut med Gene och Cher också? Jo, men de var där i den tidningen, det stämmer. Och sen så har det förstås det klassiska omslaget från 1980 där vi har med nya Kiss med Eric Carr. Och han har sin högsminkning. Just det, den ja. Det är fina grejer. Men var inte Peter Criss med i sin den här bilen med full sminkning? Var inte det en People Magazine? Eller var det... Det var Cream. Det var Cream the Magazine. Okej, då det finns mycket stories runt den också, men det får Roger gräva i. Ja, men det är en klassisk tidning med klassiska artiklar egentligen. Ja, vi snurrar vidare. 22 juli, Location Recorder skickar räkning på Casablanca för inspelning av Cleveland den 21 juni. Fy fan. Och de vill ha $2,815. Det är ganska mycket pengar. Ja, det är mycket pengar. Det är... 28 lax ungefär. Ja, då var det. Då låg väl dollarn på 8. Ja, dollarn låg väl rätt så nere på den tiden. Men om du tar summan och stuvar om den till 2025 års, då ligger den väl uppe 50 kan jag tänka mig. 50. Mycket pengar blir. Ja, men det kostar ju att göra sådana där grejer. Ja. Men det är en dag de tar betalt för liksom. Ja. Sen har vi då 23 juli, det är ju Wildwood och den är ju också med, eller använder de ju för liveplattan. Ja. Så den kommer ju i liveboxen också. Och det är där de har den där fula loggan på affischen, Ja, precis. Det är den där, det ska se ut som glitter tror jag, men jag vet inte, de har ju misslyckats det. Kiss med mushrooms, men du får en kyss med svamp. Nej, det är mushroom som är öppningsband. Nej, Kiss with mushrooms står det. Kiss med svamp. En kyss med svamp. Det är ännu roligare. Kolla under Kiss-loggan vad det står. Direct from their sellout tour. Det var ljug det fan. De kanske menar att de har sålt sig bara. Kiss har sålt sig. De har blivit kommersiella med men det här är ju den här killen som kommer tillbaks många gånger. Phil Cohen and Earth Productions. Det är klart att han vet att det är en sell-out tour. Eller är det som så att de sold out? Om man ska böja på det. Ja, de har sålt sig. Men vad är det som står... Men när man läser det så ser det ut som alla konserter de har haft innan och varit utsålda. Men har precis gått igenom att det var ju inte så. Ja, men det... Men då undrar jag så här, Roger. För det här är ju du som går igenom det här. Ovanför ordet juli så står det någonting med väldigt små bokstäver. Ja, det går inte att se. Nästa fråga. Det går inte att se. Fast det är otroligt fascinerande. Varför har man så liten stil? Är det någonting man måste skriva? Det står där. De har inte sålt ut alla riktigt. Ja, det är det finstilta. Vi ljuger här. Cobb och Hall sålde man ut. Ja. Men den där loggan är inte rolig alltså. Den ser jättekonstig ut. Ja, det är lite konstigt. Därför har man inte använt originalloggan när man får ett sånt presspaket. Någon hade ritat av den och så sa de det. Så bra, den där tar vi. Ja. Men du Bill som är son till Phil Cohen. Ja, rita en Kiss-logga. Du kan det där. Ja, så här men det är en arena som tar 2200 pers liksom. Det är inga hjärtarenor alltså. Nej, och ändå säljer de ut alltihop. Så då borde de ju vara med. Vilken bluff. Phil Cohen ska vi prata med. Ja. Är det han som är lite inblandad i filmer sen i Coen-bröderna? Nej, det är det inte. Det kanske är pappa. Ja, de lärde sig det. Jaha. Ja. Då kör vi men du sa att den här skulle komma i boxen? Ja. Okej. Den finns ju som publikupptagning sedan tidigare. Men nu blir det soundboard istället. Ja. Oj. Vi har ju hört Johan Wallin när han berättade om soundboard. Det finns soundboard deluxe också, super soundboard. Och jag bara undrar, vad är det för jävla apparater de har då egentligen? Det vet jag inte.
Vad händer sen då? Ja, 25 juli, nu man börjar med de här overdubsen i Electric Lady Studios. Det där som man... Menar du att man spelar in lite grejer efterhand? Ja, det är väl klart. Så då får vi bekräftat att Alive som kommer är en levande skiva men inte en live-skiva. Så kan man ju tolka det. Ja, det står ju Alive. Ja, det står inte det live. Står inte live. Nej. Nej. Man måste läsa noga, det säger Bernt alltid. Ja. Ja. Men det betyder ju faktiskt, det här är intressant Marco, att det är precis som du säger, det är inte en live-skiva utan det är en levande skiva. Ja, det är en levande skiva. Och då har vi löst allting, att folk tror att det här är en liveplatta. Nej, det är en levande platta. Det är en levande. Den är ju väldigt levande också. Ja. Men den 25 så har de en 5,5 timmars så här, lyssning av inspelningar. De sitter alltså och lyssnar på alla inspelningar. Jaha, herregud. Alltså. Stackarna. Och den dagen släpper ju de Dress to Kill i Japan och singeln Commander Love i Japan också. Ja, Dress to Kill var väl den första skivan som släpptes i Japan. Ja, jag för med det. Men den kom nästan ett halvår efter. Det sa de på den här jättefina dokumentären som har kommit. Vad hette den här nu? Vilken den som kommer som handlar om Tokyo. Kiss från Tokyo eller vad den heter. Skabatti. Ja. Du menar han med håret? Ja, han med håret, ja. Han, ja. Som håller på där. Och han har gjort jättemycket reklam på alla ställen och Bernt vill gärna göra en podd med honom men jag börjar bli tveksam för att han säger bara samma sak. Han är som ett rullande band. Det kommer ingenting nytt. Då måste du vara jävligt klurig Bernt och hitta bra frågor i sådana fall. Vet du vad? Det där löser sig. Jaha, det löser sig. Har vi någonsin haft problem att prata med någon vi har haft? Men där pratade de om det och jag visste faktiskt inte att Dress to Kill var första skivan i Japan. Men då sa de det att det var den första. Men den var väldigt fint gjord faktiskt, den dokumentären. Ja, och det är ju några månader efter officiella släppet också. Så den kommer ju inte i samband med USA-släppet. Så att många tror ju att Hotter Than Hell, tack vare sin japanska grej, att den skulle vara ett Men det var inte tänkt så. Nej. Den var bara inspirerad och tokig, att den skulle se lite tokig ut precis. i sådana fall. Och förvirra Bernt. Ja, precis. Det var bara det enda. Det här japanska lilla checkabandet. Jo, jag vet nog. Jag vet nog. Och så släppte de ju singeln Commander Love Me samtidigt också. Ja. Då var japanerna tokiga. Vilket bra band. Oj. Säger de så. Ska vi hoppa vidare till 26 juli? Det är det här de börjar med overdubsen till liveplattan då. Ja. 8 timmar för att spela overdubs in på Strutter och Juice. Ja. Då kan ni ju tänka... Då är man fan inte effektiv för det är ju inte långa låtar. Nej, men det är det som står i dokumenten. Ja, men vi ska inte gå in i den där diskussionen sist som vi hade där. För att det är fan inte... Det är 4 timmar om man drar bara 4 timmar per låt. Jävla mycket fika och diskussion i sådana fall. Om vi säger så här, vi tar det här klassiska som jag har pratat om. Nämligen att vi har Gene Simmons som under en hel konsert har en felständ eller en underständ gitarr. Ja. Och hur ska man lösa det? Och hans understända bas som går igenom på andra mickar som är uppmickad. Hur ska man lösa det? Då blir det overdubs. Ja, då blir det över, men hålla på så här Idag länge. hade man ju kunnat lösa det. Det är bara öka oktaven lite med datorn så löser man det. Men det är fusk. Här var det hårt. Eddie Kramer sa ju också det i den Q&A som de hade i Vegas att det är enklare idag. Ja, det är ju det. Det är enklare idag. Sen samma dag så skriver Cashbox en recension av Kissingen Commander Love Me. Är den skit då eller? Det betyder att den kommer att gå upp mycket mer. Okej. För det är sån här tror ni inte det att den betalar eller betalartikel? Men Billboard skriver också här. En recension av Rock'n'Roll Night också samma dag. Det är häftigt. Att man gör en recension på en singel. Ja. Betala. Ja. Så gör men Billboard var ett ärlig tidning sa du ju. Ja, men det är Cashbox jag pratar om. Jaha, men vi pratar om Billboard här nu. Vi har lämnat Cashbox. Jag hör ju det. 27, då går ju
då rasar ju Dress to Kill-plattan ner till 119 plats. Ja, nu kommer raset. Ja, och samma dag så har de ju en fotografering för Music Life Magazine. Det där klassiska. Ja, häftigt. 28 juli, 9 timmars overdub. Fast här är ju ganska många, det är 4 låtar där. Ja, men det är Strutter igen. Ja, de var inte klara med den dagen. Nej, de var inte klara. Det räckte inte den tiden de hade där. Alltså. Men tänk så här nu. Då har vi haft, först så tänkte de, vi spelar in en konsert, det blir bra. Och så hör man att nej, det var inte bra. Och inte ens efter 4 konserter och tillsägelser så är det bra. Utan man måste lägga hur mycket tid som helst. Men det är väl för att man söker efter en speciell känsla, och nu när vi har de här inspelningarna och kan lyssna på dem och lyssna på Alive, så är ju Alive, det är ju någonting helt annat. Det existerar ju inte egentligen. Nej. På det sättet. Det är ju så mycket annorlunda. Vi är ju vana med den ljudbilden, så det känns ju, de här riktiga konserterna känns konstiga. Men sen när man har lyssnat på de riktiga konserterna ett antal gånger och så går man tillbaka till Alive, då blir Alive lite så här, vad påklistrat det känns det här hela tiden. Det blir ju så. Det blir det här konstiga. Det är för perfekt om jag säger publiken är där och allting är där och det blir så här, okej, det blir lite så det är spännande på ett sätt, men det är inte bra när de fuckar upp min nostalgi. Nej. Jag vill gärna ha kvar det. Men när skivan kom 75 så tänkte man inte, det var ju bara julafton. Ja, då var det julafton. Titta i boken och allt det här. De dreglar och bomber hela tiden. Jo, men det här vet vi ju. Vi vet det här. Ja. Och ändå liksom när man får höra den riktiga Detroit-konserten och så lyssnar man och så tänker man, nej. Men lyssna ett antal gånger så blir det andra som blir så här, nej. Men Detroit-konserten har ju andra godbitar som vi pratar om i boxen där. Men... För jag vill ju tänka att den Alive som kom, det här är min Alive. Det är den jag fick i julklapp utav pappa. Ja, det är din Alive, men den blir lite hjärnspöken när du har lyssnat på det andra, tyvärr. Ja, det kommer du inte ifrån, Bernt. Så att nu går vi in i studion här igen. Ja, den 28 så får ju Casablanca Records en reaktor för inspelningen av konserten då i Davenport. Det är inte den 23 utan den 20. Ja. Samt reparation av en trasig mikrofon. Ja, men den pratade Alex om, att det var en trasig mikrofon. Det var så, okej, det är typiskt här med detaljer. Och så kommer du med samma, du har ju inte hört föredraget ens en gång. Och du kommer med samma detalj. Jag har inte varit där. Nej, så det är lite roligt. 29 juli, 8,5 timmars overdub. Ja. Got to choose hade den här Firehouse. Ja. Och 30 juli så är det 8 timmar igen. Kan det vara att det är olika gubbar som har kommit olika dagar? Så kan det ju vara. Varför ska man annars köra samma låt? Peter hade inte tid och så kommer han där och Ace kommer där eller sånt här. Det kan vara det också. Vi vet ju inte. Nej, men det kan ju vara så att det är olika gubbar olika dagar där som är. Så kan det ju vara. Det här är ju in i studion. Datum och tider och vad som händer är ju bara dokument. Vi kan ju inte äta mask på att det där sker allting. Nej. Men vi har ju någon form av tidsram i varje fall. De måste ju skriva något till revisorn i alla fall. Ja. För de har ju tydligen, Kiss har ju tydligen något möte med Rocksteady Production samma dag där också. Ja, det är väl det här med hur det går med pengarna. Ja. Det kan jag tänka mig. Ja, det är väl det här. 31 juli, 8,5 timme. Då kör man 3 låtar. 1 augusti, 11 timmar. Oj. Ja. Det är länge. Ja. Eddie Kramer. Ja. Fast han var ju ung då. Ja. Men där är ju liksom allt klart egentligen. Med, det är det sista man gjorde sen då? Ja, det kommer sen lite mer om mixningar och såna grejer längre ner. Men
Men det var 1 augusti. 2 augusti då är man i Baltimore och spelar konsert ihop med Black Sabbath där. Ja. Just det, man får vara förband till Black Sabbath. Just Ja. det. Häftigt. Mm. Och så har de aircondition står det också. Ja. Det är bra. Så att det inte blir så Just varmt. det. Tonight at the air condition Baltimore City. Det är varmt här i Baltimore. Ja. Men vi får inte veta hur många som kom där. Nej, egentligen. jag vet inte. För det var ju, Nej. den tar ju in 12 500 Ja. arena, men vissa uppgifter är svårt att hitta alltså. Ja, men det är inte mycket att göra åt. Nej, och dagen efter 3 då är man i Providence i Rhode Island med Black Sabbath också. Då är det ju 12 500. Då är det utmålt i alla fall och det måste ju vara mycket Ja. Black Sabbath och sånt här. Sen kanske Kiss har dragit en del dit också. Men det roliga är att Kiss står inte med på annonsen. Nej, men de måste ju nog ha fått reda på det på något sätt i alla fall. Ja, det kan ju ha kommit annonser senare där Kiss står med också. Och då- Eller att det här är Vad glada Black Sabbath ser ut på den där bilden. Så vi ska få turné. Eller så är den här annonsen avsett för Black Sabbath-fans och inte för Kiss-fans. Ja, kan det ju också vara. men de ser väldigt glada ut, där, gubbarna. Ja. Ja. Och samma dag så har ju Dress to Kill droppat till 154 plats. Aj, Ja, starkt. ni hör. Och sen 6 augusti då börjar ju mixningarna då av Ja. albumet. Live-albumet. timmar. Ja. Och så fyller ju Winnie år den dagen, eller hur Bernt? 6 augusti. Såklart han gör. Ska vi sjunga? Ja. Nej, vi ska absolut inte sjunga för honom. Och sen 7 augusti då håller de på 7,5 timme med mixning. 8 augusti 4,5 timme. Och 9 augusti är de i Albany i New Ja. York och spelar konsert. Då är det en sån här snygg affisch igen. Ja, Ja. fast han har jättemycket hår på den här bilden, ser jag, Gina, så han ser jättekonstigt Ja, ut. har Paul Stanley också fått så här lite vågigt och fint. Så här. Ja, Ja. De har pudelfriller innan 80-talet har börjat. ja, faktiskt. Det är lite Whitesnake över dem hela där. Det är lite häftigt. Whitesnake-friller. Fast Ja. Ace fick inte mer hår. Ace är lika. Han har petat in sig i rutan där med sin haka där nästan. Ja, det är till och med skugga Och in i Peter Criss ser bilden, jättebutter eller ut. rutan. Så. Ja, Peter Criss Ja. ser butter ut som attan där. Ja, jag stackar. Ja. Sen 10 augusti, det är ju sista dagen Dress to Kill är med på Billboard, tror jag, för den ligger på 200 plats. Stackar. Stackar. Hur många månader låg den på listan där nu då? Nej, dök den upp den första gången? Kommer du ihåg det? Det var i Var april, det, va? var det förra programmet redan som vi hade? Ja, del jag ett tror att där? det var i Ja. april där någon gång. Så den har varit där och nu några månader senare så åker den bort i alla fall. Men då var den rätt så länge med ändå. Det finns ju värre skivor som har åkt ut och in igen. Absolut. Ja. Som J. Simmons soloalbum kanske. Ja. Mm. Sen har vi 11 augusti, då skickar Electric Lady Studios en räkning till Casablanca Record för studiotiden. Ja. Sen var det tänkt från början att Kiss skulle börja repetera med Bob Ezrin här. Jaha, Varför då? För Destroyer-plattan. Redan? Ja. det tar ju tid sånt där, vet du. Plattan Ja, kom, just det. ju Den ska ju ut snart, ja. plattan kom ju i mars 76. Ja. Precis. Och då Ja. har det en period där de dels har då kommit med sina demos. Och sen så är det 11 timmar där med Gene håller på tydligen att spela in lite bas och skit här till vissa låtar. Så de var tydligen inte klara. Han var tvungen att komplettera det. 12 augusti 7 timmar och då är det även också det här temporära datum med Bob Ezrin där. 13 augusti 5,5 timme och då är det också med Bob Ezrin. 14 augusti så är de på Orpheum Theatre i Boston igen. Ihop med Black Sabbath och det är en arena som de tar ju nästan bara 3000 pers. Ja, det var inte stort om man ändå har sålt ut så himlast alldeles nyss. Men den här Orpheum Theatre i Boston är en sån här klassisk ställe som alla band åkte. Typ som Olympen i Lund. Aha, man måste vara där. Ja. Okej. Men det här är ju intressant för de kan ju inte både vara 10 timmar i Electric Lady. Nej, men det Kiss ju inte med på under mixningen. Nej. Men man får det intrycket. Ja. Nej, det står inte att Kiss är med på mixning, men de är där i 10, eller de håller på och mixar i 10 timmar.
Ja. 15 augusti så är de i Saginaw i Michigan med ett band som heter The Flock. The Flock. Ja. Men där var det en annorlunda poster faktiskt nu. Ja, nu Eller är vi tillbaka på Hot in Hell. Ja, och den ser ju, och den var sold out och den är ju sold out-konserten också. Ja. Det är ju bra. Ja, precis. Men det är ju de hoppar, det är ingen... Det är konstigt, de har skickat ut promotionmaterial och sånt där. Var den här bilden med i promotion? Det kan inte vara en sittande Peter Criss, nej. Nej, det är ingen bild jag känner igen direkt. Vad har de hittat den där jävla bilden? Ja, den här hittade vi nu här och den kör vi. Det är konstigt. Det kan ju vara så här enkelt att det är olika bilder som man har klippt ihop. Ja, det kan det ju också vara. Ja, absolut. Men det står ju här att det är första gången en arena har sålts ut historiskt i förväg. Oj! Alltså den här arenan har aldrig sålt ut innan konserten. Ja, då titta nu. Michigan vet vad Kiss är. Häftigt. Ja. Och de här The Flock är ju ska se vad det står. Jazzrock fusion. Ja, det ska vi inte stoppa in i podden här. För det har vi haft förut och det är ingen som förstår det där överhuvudtaget ändå. Så att det är... Oj, säger vi på det. Ja. För sen 16 så är de i Muskegon i Michigan och då är The Flock där också. Okej. Häftigt. Och det är en arena som tar 6 500. Nu börjar det hända grejer här. Ja, det är större arenor nu helt plötsligt. Alltså. Så lite häftigt. Ja, och sen är det någon engelsk tidning som heter New Musical Express som skriver en artikel. Ja, det är en stor tidning. Det här New Musical Express, det är fina grejer. Det var den och Melody Maker som jag köpte. Ja, just det. Melody Maker. Ja. Men Melody Maker är väl större, va? Eller är de lika stora? Vänta, får jag backa i mitt minne här? Ja. Jag skulle säga så här, jag tror att de var ungefär lika stora. För det fanns en tredje som var mindre som hette Sounds. Och New Musical Express var mer åt, vad ska man säga, fusion hållet. Medan Melody Maker var mer så här att nu har vi koll på vad som är inne och trendigt. Och sådär. Okej. Ja. Men det är fortfarande de här tidningarna som är i tidningspapper. Ja, de är tidningspapper. Jag har några stycken från den här tiden. Ja, de blir gula med tiden. Tack, jag vet. Och det finns en sak som är värre. Ja. De luktar unk, eller? Nej, de luktar gammal tidning. Ja. Nej, men att pappret börjar liksom att vittra sönder. Det är det som är det jobbiga. Det skulle Greta säga. Det är tillbaka till naturen. Ja, då blir du ledsen förstås. Ja. Men det är lite häftigt att engelskt så stor tidning skriver om Kiss också, en artikel. Det betyder ju någonting. Absolut. Och det är ju bra sen när de ska åka till England och spela. Ja, men det är ju därför det blir det här hypen börjar byggas upp. Ja. För vi har ju upptäckt om Bernt här, och det här är på sensommar, då är vi lite tokiga och Poster har ju haft mycket Kiss plötsligt från Bombade och allt det här. Och det där kan ju hänga ihop med att det var ju planerat att de skulle till Europa i november 75. Ja. Och det kan det ju vara med det också. Att de har ställt in det och flyttat fram det liksom. Ja. Så det här kan hänga ihop med det att de är på gång till England liksom. För det är bara några månader efter liksom. Ja. Och så blev det inga konserter. Nej, i maj sedan 76. Ja, herregud. Det vet jag väl. Vi kommer ju till de där inställda konserterna i sista delen. Ja. Samma dag, 8,5 timmes mixning. Och sen är de 17 augusti är de i Peking. Illinois. Ja, Peking. Ja, och de tar ju 10 000 alltså. Och det var 10 000 där. Men de har ju några till. 2 band som drar folk. REO Speedwagon men det är Kiss som är huvudbandet i alla fall. Jo, men att de kan få dra åt varandra. Lite så tänker jag. Ja, det är ju stora band. REO Speedwagon var ju ett stort band. Ja. Aldrig förstått mig på dem, men det är ett stort band. Det är lite så här. Ja, det är lite Bernt. Det kan jag förstå. Det håller med. Hur många skivor har du, Bernt?
Ja, han har ett handtag. De gjorde ju comeback på 80-talet där sen och varit jättestora också igen. Men det är inte de här så här typiskt A- och R-band från USA. Jo. Som Journey och Boston och alla de här hamnade i. Men du ser på affischen, där har de ju lagt tillbaka originalomslaget där. Ja, det är snyggt. Ja. Han hade ingenting annat. Nej. Och det börjar 3 p.m. 3 på eftermiddagen. Ja. Det där Memorial Stadium, det här är ju en utomhusspelning. Det här är ju typ som festivalspelning. Ja. Så det är lite häftigt det där. Det är varmt där i Illinois. Det är varmt på sommaren och kallt på vintern här. Men det är ju Ted Nugent. Men det här Smokehouse, är det Ted Nugents kompband eller ett eget Nej, band? det är ett eget band. Det är Vem lokalt döper band. sig till Smokehouse? Det är någon Rökeriet. lokalt band. Det är ett rökhus här, rökeri. Ja, men... Shit, här kommer rökeri. Jaha, vad ska ni röka, mackling? När jag skulle researcha dem så hittade jag massor med Smokehouse, men det var inte det jag letade efter. Smoke. Eller rökte de pott? Nej, de rökte port. Alltså, podd rökte de. Ja. Fy Jag, fan. jag ser ju här, nu är Dress to Kill tillbaks på Billboard igen. 198, så de vände igen. Du ser Bernt, du som var så negativ. Betalar man bra så åker man upp. Ja. Men Ja. jag gillar den där affischen på något sätt. Den här fula? Ja, jag tycker den är cool på något sätt. Jag vet inte vad det är som gör att den... Rio Speedwagon har ju sån här cowboy-stil. Ja, Sån här wanted. ja. Man ser ju att det är en $50. utomhuskonsert också. För det står ju Rain och Shine. Ja. Det betyder att det är utomhus liksom. Vi spelar oavsett vad det är för väder liksom. Men jag ser en annan sak nu när ni pratar om Rio Speedwagon. Den är inte rakt gnuggad. Nej, men låt den vara nu. Men jag Det säger kan vara så här. knögglig affischen också. Ja. Men jag säger som så här, det här typsnittet som de har hittat för att skriva Rio Speedwagon, det är ju dömt att misslyckas. Det är ju hopplöst att gnugga en sån där rak. Men varför använder man en kisslogga som inte stämmer heller? Men det är ju väldigt enkelt. Gnuggisar. Det här är redaktionell annons som man gör det man ska göra. Är inte SM mindre än KI i Kiss? Ja, de har krympt lite där. Fast det här är, jag ser ju liksom, det här är Jag vill gnuggisar. sluta analysera en jävla affisch här nu. Fan, ni kan inte åka dit och rätta till det. Vad hände sen? Nu fortsätter. Ja, de är 7 timmar och mixar där också. 18 augusti skulle man repa med Bob Ösrin. 7 timmar mixning. 19-20-21 så var det temporära datum med Bob Ösrin. 23 augusti så är de ju på den här Calderon konserthall i Hempstead, New York. Aha, oj. Och det är också en sån här arena som tar 2 500 liksom. Ja. De har vi haft uppe förra gången har jag för mig. Ja, det stämmer nog. Ja, det är det stället där. Men nu är inte de The Flock tillbaka igen också. Ja, liten arena och fullsmockat. Todd Rundgrens Utopia är med där. Och allt möjligt. Där på olika DJs band också. Ja, det är mycket konstigt. Var det inte de som gjorde den här, vad hette den då? Centerfold hette låten det? Jay Giles Band, jo men det är de. Ja, det är de. Det är de. Ja. Och så Todd Rundgren, när han hade ett kompband. Utopia är fina grejer. Men det här var en utsåld konsert i alla fall. Det står det ju. Ja, det så var är ju bara bra. 2 500. Ja, men den är utsåld i alla fall. Så att utsåld konsert är utsåld konsert, Roger. Ja, okej. Inte något negativt här inte nu. Nej, och sen har de den här fotosessionen med Finn Costello. Den här SOM-session. Vad är det för fotosession? Det är väl de här med tjejen när de håller över bröstet på henne som är naken och de här Varför grejerna. kallar du det för SMM för? De kallar den för den fotosessionen för det. Den går under det namnet. Ja, det är ju inte BDSM. Vem häktade på det namnet? Inte fotografen kan jag inte tänka. Nej, men när man tittar på olika ställen så har de där. Ja. Vilken utav kvinnorna var det? Var det hon med spindelnätet eller är det hon med shortsen? Eller är de samma dag? Den jag tänker på är den här tjejen som är lite blodig så här.
Ja, den äldre kvinnan av de två. Ja, Den andra är väldigt ung och den andra är ju lite äldre, lite mer fylligare kvinna om man säger så. Ja, med lite krulletår. Ja. Och spindeln ser lite farligare ut för oss små pojkar. Ja. Oj, det där är en farlig kvinna. Och inte titta på äldre kvinnor med de ögonen då. Nej, och sen samma dag så är det någon tidning som heter NME Magazine. Jag har inte riktigt koll vad det är för typ av tidning. Vad tror du att det kan vara för tidning? NME, ingen aning. Du har koll på det här tydligen. New Musical Express. Aha. Och pratade inte vi om New Musical Express för en liten stund sedan? Jo, det gjorde vi. Ja. Är det samma artikel eller är det två olika? Ja, det är nog två olika. Det är två olika. Ja, där ser man. Okay. 24 augusti. Restakill ligger kvar på 198 plats. Ja, titta, den vill inte ramla ut. Nej. Och sen har vi den här Kiss Photo Session Red/Orange Room av Finn Costello. Ja. Det är inte de här med röda bakgrunden som var 74 utan det här är senare. Det är 75an då? Ja. Ja. Det finns en del bilder från det här. Ja. 25 augusti så är de i Harrisburg i Pennsylvania. De här affischerna, om jag får, då är inte de här bilderna många av de här som blir en från den här SMM som du kallar det här för stackars kvinnor blir kallas så. Men från den är ju en typisk posteraffisch. Ja. Ja, och det här Red och Orange Room, vart inte de också posteraffischer? Ja, jag tror att det var någon av dem vart väl någon posteraffisch. Ja, för mig det. Att det är så här klassiska. Under den här tiden också så hade ju knutit upp ett väldigt bra samarbete med alla de här. Finn Costello, Barry Levine, Bob Gruen och så hon kvinnan som jag glömmer bort vad hon heter hela tiden. Ja, Finn Costello har vi ju en intervju i senaste Destroyer. Och jag har för mig att han berättar någonstans i text att han kommer ihåg arbetet med Hartwig. Att Hartwig var väldigt speciell i sina beställningar också. Okay. Hur han ville ha dem. Vem har skrivit artikeln förresten? Vem var det? Det låter som Carl Linnaeus, men det kan nej, inte vara. Nej, det här är länge. Det är en gammal artikel som vi har gjort om. Och förbättrat i sånt här och haft med lite mer utav intervjun med. Men det var, hette han Långström eller något sånt där kanske. Okay. Det är en skribent vi har haft förut som inte skriver längre i alla fall. Nej. Ja. Men 25 är de i Harrisburg med Rio Speedwagon. Heter de Rio Speedwagon eller? Nej, det är en förkortning. REO Speedwagon. Ja. Okej. Så att, det är inte ett förnamn. Nej. Och det är en arena som tar 7 och 6. Här har man ytterligare en bild när de står framför de här fontänerna i New York. Men fanns inte den där bilden med i presskittet här nu senast? Jo, en annan bild. Fanns med. Ja, var det en annan bild eller var det den? Precis. Jag tror att det var en annan. Ja. Vad skulle de ha fått ta på den andra bilden ifrån då? Nej, men jag vet väl inte. Jag var inte där då. Tror du inte att det är samma bild egentligen? Du får leta rätt på den. Ja. En fråga bara, vad är en farm show för något? Var står det? Vad ser du det? Under Speedwagon Farm Show. På affischen. 8 p.m. Farm Show. Ja, bondshow. Alltså arenan heter State Farm Arena. Ja. Men vad är en farm show för något? Det kanske kallas så bara då. Ja, det var konstigt. Ja. De kanske har traktorer där innan. Nej, jag vet inte. Och senaste årsmodell, nej, vi får släppa det. Det vet vi inte vad det är. Och så är det en radiostation som arrangerar grejerna. Det är en radiostation som är sponsor utav alltihop. Ja, det är det va? Ja. WKBO. Ja, de har ju såna här roliga namn. WKBO. Och 25 är ju Jeans födelsedag också. De är 8,5 timmars mixning av Alive också. 27 augusti är de i Owensboro i Kentucky. Nu är Hydra tillbaks igen. Woho! Titta!
Ja. Men där har du den här lite 80-talsaffischen igen med frisyrerna där. Ja. Jävla frisyr Gene Simmons har där egentligen. Ja, men tänk på att på originalplattan så ser du ju inte håret. Det är nej, men de har överdrivit. De har överdrivit. De har inte haft känsla riktigt, tycker jag. Ja. Så det är den 27 och då gör man även en testpress av Alive-albumet. 28 augusti, Indianapolis. Och då är det... Här ser det ut som Kiss är inte huvudakt, utan det är Uriah Heep. Ja. Fast då står Presents Uriah Heep and Kiss. Ja, är det en... Det kan vara dubbelmedlem. Ja. Man turas om, men båda är lika stora kanske. Så kan det ju vara. Jag har varit på Convention Center i Indianapolis. Ja. Var det där allting ägde rum? Ja, där 2018. Det hette Convention Center i Indianapolis. Det är en bit utanför staden. Ja. Väldigt stort, otroligt stort område med mycket grejer. Men att det är 13 000, och det är utsålt också. Uriah Heep var ju stora på den tiden. Ja. De hade mycket hits. För de dyker upp ihop med Kiss 76 också. Ja, men det var ett stort band. Det här är ju... Det är inte det här deras storhetstid, Uriah Heep egentligen, 75 någonstans där. Om jag inte... De prånglade ju ut ett livealbum i... Alltså inte samtidigt, men i den vevan i alla fall. Det är svart och så är det en dubbel. Och så om en händelse så ligger en bok i också. Av en händelse? Ja, och av en händelse så råkar jag ha den skivan i min samling. Det är den enda Uriah Heep-platta jag äger, vad jag vet. Ja, jag har sett dem på Sweden Rock. Kan hits, men inte så mycket mer. Och det är lite, för mig, lite sömnigt. Säger så. Ja, jag har faktiskt inte lyssnat jättemycket på dem heller. Det är nej, de har ju bra låtar och sånt här. Det är inte mer med det, men det är det här... Fast ni har ju en grej som ni måste beundra med Uriah Heep. De är väldigt inne på tvärflöjt. Väldigt inne på tvärflöjt. Ja, jag låter dem vara med det. Du får skaffa dig sån här tvärflöjt och börja öva på det där, Bernt. Då hoppar vi till 30 augusti. Då skriver Melody Maker en recension av albumet Dress to Kill. Det är jävligt spännande. Väldigt långt efter. Och Melody Maker var väl också någon sån här stor tidning. Men du får ju tänka på att England är ju långt efter där. De släppte ju skivan senare. Ja, det är sant. Alltihopa. Så att det är ju lite efter USA och det här är ju stort i Europa, håller på att växa nu. Det finns en liten intressant sak i det här och det är den brittiska utgåvan utav Alive, när den väl kommer, har inte med Dress to Kill. Förlåt, har inte med Hotter than Hell. Nej. Den har med Kiss och den har med Dress to Kill. Inte Hotter than Hell. Varför? Jag vet inte. Nej, men det är ett sånt där. Ja, men det är sista dagen. Ja, vi har rest 4 månader nu. Nu får vi semester igen. Då. Ja, jag måste lägga till 2 september också, för det är sista gången de mixar Alive-skivan innan släppet. Och sen går det fort som fan sen. För det är det jag är lite fascinerad av, men samtidigt på den tiden så fanns det ju skivpressar lite överallt. Jämfört med idag där det inte finns någonstans nästan. Nej, men nu är det mer så att säga, ni måste ut i god tid, minst ett halvår. Men på den här tiden, det som du säger är otroligt viktigt, Marco. Och det gick ju fort som fan att få ut dem där. Ja, för det tog ju Alex upp att på den här, att de hållde på pillade. Hur många dagar var det innan de pillade på den där jäveln? Eller gjorde det här sista innan de gjorde testpress och sen dunka och körde? Det var väldigt så här och då sa han ju det när det är färdigt då skickas det bara. Det går så jävla fort att få fram grejer. Ja, men sen att de tutade och körde så att omslag och sånt här, allt det där är ju färdigdesignat. Det går ju en egen designlinje så att musiken går ju en egen och skivan går en egen, så att sen sammanfogas allt det där ihop. Men det är ju bara att kolla som i Sverige, alltså när jag jobbade på vinylfabrik på 80-talet. Det är ju 10 år efter det här typ liksom, men det fanns ju ändå liksom 4 vinylpresserier i Sverige liksom. Minst. Som hade, men som
hade kapacitet att kunna trycka på så att säga. Sen fanns det säkert någon som hade någonting i någon källare, en press, men där jag jobbade, vi hade ju liksom typ 15 LP-pressar liksom. Och, oj, var det så många där inne i den där fabriken? Och typ 5-6 singelpressar liksom. Vad häftigt. Men det är lite häftigt, ja. Det fanns ett stort presseri i Åmål, det vet jag. Ja, precis. Och kommer du ihåg vilka de andra var? Ja, det har ju de i Åmål och sen hade du ju i Malmö fanns det en också. Och sen hade du Audiodisk i Bro. Okej. Och sen hade Grammoplast i Spånga. Det var där jag jobbade. Ja. Och sen hade vi... När jobbade du där? 80-talet. 80-talet, ja. Där jag. Tänk att du var så nära mig där redan på 80-talet. Ja, och sen hade vi ju även Tolex Alpha pressade också vinyl, men de slutade ju ganska tidigt och började med CD istället. Ja. Häftigt. Ja, så det var ju en stor... Jag kommer inte ihåg vad de hette de där i Åmål. Det är inte jag heller. Jag kommer ihåg det står att de helt fanns still. där. Ja, jag vet att de fanns där. Men de hette då sådär töntigt i stil med Svenska Grammofon eller någonting sånt. Ja, det var nog jättekonstigt. Men för det som ändå folk i allmänhet känner till, det är ju inte presserierna utan det är ju SIB-tryck. Ja, men det är ju bara ett presseri eller ett tryckeri för omslagen. Ja, jag vet. Men folk i allmänhet tänker på SIB-tryck och tänker, ja men de gjorde väl allting. Nej. Det är olika produktioner där. Ja, men då stänger vi den där... Året? Nej, det är augusti och så kommer vi tillbaks med sista delen här. September, oktober, november, december. Och den ska vi försöka komma ut med här i december. Med sista avsnittet ur Kiss historia 75. Där Roger har hittat konstiga förband, konstiga ställen och konstiga konsertaffischer. Som kanske ligger i min skivhylla hemma. Och konstiga studiotider och allt möjligt och sånt här. Så får vi en dagboksturné som vi har här. Så att det är mycket datum och skit. Men samtidigt så får man ju lite bilder var någonstans man är. Och var man stoppar in grejen också. Så det är lite trevligt. Plus också att det är en intressant resa. Det är det. Ja. Folk tycker om det, Roger, så du behöver inte vara orolig. Nej, de tittar. Ja, det vet jag. Ja, men vad jag menar är att det är intressant. Just den här tiden, nu börjar det hända saker. Ja, jag tycker det har hänt saker hela tiden, men om du tycker att det börjar hända saker nu först så vet inte jag vad som ska hända här. Nej, men om vi ska fortsätta med 76 då får vi nog dra ner månaderna i varje avsnitt. Det ordnar sig. Det ordnar sig allt. Så nu vinkar vi allihopa här och tackar. Ha det så bra. Hej.